Jag minns min första fotbollsskola. Pirret i magen inför, förväntningarna, hur jag och kompisarna blev helt uppslukade av fotbollen. Sommarens höjdpunkt helt enkelt. Att sen bli ledare var för mig självklart. Ett perfekt sommarjobb i en magisk miljö och med massa positiv energi. Numera är jag huvudansvarig och ser att samma sug finns hos dagens unga ledare. Att fortsätta vara en del av fotbollsskolan. Fotbollsskolan Lira Blågult är ett perfekt tillfälle för att boosta fotbollsintresset hos barnen och samtidigt ge de äldre mer ansvar och möjlighet att utvecklas som ledare. Jag har gjort resan. Många är mitt uppe i det nu. Vår förening växer sig starkare och starkare med fler ungdomar som vill driva föreningen framåt. Barnen älskar det och ungdomarna växer som människor. Vi är stolta över vår fotbollsskola. Och det är härligt att vara en del i något större. Barnen drar stolt på sig den blågula tröjan med skölden på bröstet. För oss är det självklart att köra Lira Blågult. Five-a-side, eller blindfotboll, spelas framförallt av personer som har en synnedsättning. Spelarna använder ögonbindel under match, medan målvakten är fullt seende och spelar utan. Fotbollen har flera ljudkassetter som låter när den rör sig, så spelarna kan höra vad bollen är. Five-a-side spelas på lika stor plan som idrottshall. På långsidorna finns det en sarg som kan användas i spelet och för att lokalisera sig på planen. Spelaren som försöker erövra bollen ropar voj för att tillkännage sig själv och undvika krockar, medan japp används för att identifiera bollhållarens medspelare. Det spelar ingen roll vilken grad av synnedsättning du har, utan i Five-a-side kan alla vara med. Lär dig mer om parafotboll på www.svenskfotboll.se/parafotboll. Parafotboll är för alla, där du kan delta utifrån dina förutsättningar. Parafotboll är för personer med rörelse, syn eller intellektuell funktionsnedsättning och som vill spela fotboll. Lokalt finns även spelare med NPF-diagnoser med inom parafotbollen. Fotboll är en idrott som kombinerar fysiska, tekniska och taktiska moment. Det är en lagidrott som spelas tillsammans med andra. Med hjälp av fötterna spelar du bollen mellan dig och dina medspelare för att försöka göra mål på motståndarna. Flest mål vid slutsignal vinner. Men fotboll kan vara så mycket mer, där det skapas gemenskap, glädje och tillhörighet. Lär dig mer om parafotboll på www.svenskfotboll.se/parafotboll. Thank you.
Jag minns min första fotbollsskola. Pirret i magen inför, förväntningarna, hur jag och kompisarna blev helt uppslukade av fotbollen. Sommarens höjdpunkt helt enkelt. Att sen bli ledare var för mig självklart. Ett perfekt sommarjobb i en magisk miljö och med massa positiv energi. Numera är jag huvudansvarig och ser att samma sug finns hos dagens unga ledare. Att fortsätta vara en del av fotbollsskolan. Fotbollsskolan Lira Blågult är ett perfekt tillfälle för att boosta fotbollsintresset hos barnen och samtidigt ge de äldre mer ansvar och möjlighet att utvecklas som ledare. Jag har gjort resan. Många är mitt uppe i det nu. Vår förening växer sig starkare och starkare med fler ungdomar som vill driva föreningen framåt. Barnen älskar det och ungdomarna växer som människor. Vi är stolta över vår fotbollsskola. Och det är härligt att vara en del i något större. Barnen drar stolt på sig den blågula tröjan med skölden på bröstet. För oss är det självklart att köra Lira Blågult. Five-a-side eller blindfotboll spelas framförallt av personer som har en synnedsättning. Spelarna använder ögonbindel under match medan målvakten är fullt seende och spelar utan. Fotbollen har flera ljudkassetter som låter när den rör sig så spelarna kan höra vad bollen är. Five-a-side spelas på lika stor plan som idrottshall. På långsidorna finns det en sarg som kan användas i spelet och för att lokalisera sig på planen. Spelaren som försöker erövra bollen ropar voj för att tillkännage sig själv och undvika krockar. Medan japp används för att identifiera bollhållarens medspelare. Det spelar ingen roll vilken grad av synnedsättning du har, utan i Five-a-side kan alla vara med. Lär dig mer om parafotboll på www.svenskfotboll.se. Hallå, hallå. Vi eftersöker två medaljörer. Jan Ingvarsson, Stora Mellby, och Karl-Erik Mykander, Stora Mellby. Så om ni finns någonstans i närheten här så dyk upp på era platser. Det står stolar där framme med era namn. Vi hittar dem direkt. Trevligt. Parafotboll är för alla, där du kan delta utifrån dina förutsättningar. Parafotboll är för personer med rörelse, syn eller intellektuell funktionsnedsättning och som vill spela fotboll. Lokalt finns även spelare med NPF-diagnoser med inom parafotbollen. Fotboll är en idrott som kombinerar fysiska, tekniska och taktiska moment. Det är en lagidrott som spelas tillsammans med andra. Med hjälp av fötterna spelar du bollen mellan dig och dina medspelare för att försöka göra mål på motståndarna. Flest mål vid slutsignal vinner. Men fotboll kan vara så mycket mer, där det skapas gemenskap, glädje och tillhörighet. Lär dig mer om parafotboll på www.svenskfotboll.se/parafotboll. Thank you.
köra igång mötet. Har ni någonting emot det? Ja. Och ska bara gå och sätta mig. Problemet är när man börjar göra tummen upp så tog träckningen att det till honom. Men det var till Bosse Karlsson i Strömstad faktiskt. Välkommen. Hörrni, varmt välkomna till förbundsmötet 2023. Utsålt hus på Friends Arena idag och utsålt hus på förbundsmötet. Det vittnar om ett stort intresse för svensk fotboll och det är vi naturligtvis väldigt glada och stolta över. Jag vill särskilt idag vända mig till våra hedersledamöter, Rose-Marie Frebran, Susanne Erlandsson, Anneli Larsson, Jörgen Eriksson, Lars-Christer Olsson, Gillis Persson och Bengt Ågren. A special welcome also to my dear friend and former Exco colleague and president of the Dutch FA, Mr. Michael van Praag. Welcome to Stockholm and Solna. And also, of course, my dear friend in UEFA, Mr. Thierry Favre. Welcome from the UEFA team. From FIFA, we have Mr. Elkan Mamadov, Mr. Gianni Manca, and the deputy GS, almost Swede, Mr. Mattias Gravström. And welcome the team from UEFA and FIFA. It's really, really nice to have you here together with us today. Från RF SISU, Björn Eriksson, ordförande. Styrelseledamöterna Victoria Escobar och Thomas Eriksson. Och så naturligtvis RF SISUs generalsekreterare Stefan Berg. Varmt välkomna. Välkommen Erik Strand från Svenska Spel, Hans-Göran Elo, Arbetsgivaralliansen, Lars-Inge Svensson och Lena Lindqvist från Folksam. Välkomna också till våra revisorer Gunilla Wernerlind och Per Jonsson. Och andra mycket, mycket betydelsefulla samarbetspartners och naturligtvis alla ni som representerar våra intresseorganisationer. Övriga gäster, representanter för media, det har väl sällan eller aldrig varit så mycket representanter för media. Ni är varmt välkomna hit till förbundsmötet. Och avslutningsvis, naturligtvis varmt välkommen alla delegater och alla ni röstberättigade från distrikt och föreningar. Naturligtvis mina styrelsekamrater, övriga förtroendevalda inom svensk fotboll och all personal inom den svenska fotbollen. Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till förbundsmötet 2023. Och vi börjar med parentation. Jag skulle vilja be att ni reser er upp. Förbundsmötets deltagare. Vi ser, får upp en bild också. Förbundsmötets deltagare. Ett antal nära och kära fotbollsvänner har gått ur tiden. Och vi hedrar dem med en stunds tystnad. Tack. Vi lyser frid över deras minne och samtidigt
riktar vi en stor tacksamhet över den fantastiska gärning som de har gjort till gang för svensk fotboll. Vi går då vidare med medaljutdelning och jag lämnar ordet till Jonas Nystedt. Varsågod Jonas. Tackar. Ja, alla här inne är ju fotbollshjältar på ett eller annat sätt och idag ska vi då ge 41 stycken väldigt fina medaljer. Och det här vet ni som har varit med förut att det betyder mycket för fotbollsrörelsen. Det är tre domare som får antalet matcher som de har dömt och vi har en spelare som har nått 100 landskamper. De 39 är på plats och de här 37 organisationsledarna har sammanlagt gjort 1166 år tillsammans i fotbollens tjänst. Det är alltså 425 590 dagar. Jag har inte gått in på timmar men jag tycker faktiskt det är värt en applåd. Vi kör igång och vi ber att ni går fram ungefär och möter kicker där borta under tiden som jag läser upp era meritförteckningar. Domarnålen i guld går till Josefin Aronsson, 84 internationella och 100 allsvenska matcher. Mikael Hallin, 37 internationella och 267 allsvenska matcher. Olivia Skog, skadad igår, har gjort 100 landskamper. Hon får förtjänsttecken och guld och en applåd tycker jag. Vi går vidare. Gunnar Andersson, Ryssby IF, styrelse- och sessionsledamot 41 år, varav ordförande i 24 år. Patrik Andersson, Karlskrona FF, styrelseledamot 15 år, Fjärdsmöla AIK, Måla AIK, styrelseledamot 13 år, totalt 28 år. Tommy Andersson, Kallinge SK, styrelseledamot 6 år, varav kassör 2 år, Blekinge fotbollförbund, styrelsekommittéledamot 25 år, varav ordförande 11 år, kommittéledamot 10 år i SVFF, totalt 35 år. Per Bunstad, Skillingaryd IS, styrelse- och sessionsledamot 44 år, varav ordförande i 4 år. Stefan Karlsson, Saxemara IF, styrelse- och kommittéledamot 28 år, varav ordförande i 13 år. Blekinge idrottsförbund, styrelseledamot 20 år, totalt 28 år. Kristina Dahlstedt, IF Trion, kassör 22 år, sektionsledamot 20 år, totalt 28 år. Lars Dahlstedt, IF Trion, styrelse och sektionsledamot 37 år. Thomas Enegren, Rödeby AIF, styrelseledamot 9 år, Blekinge fotbollförbund, styrelsekommittéledamot 22 år, totalt 29 år. Jonny Gustafsson, Fröjereds IF, styrelse- och sektionsledamot 27 år. Sören Gustafsson, Sunnan och SK, styrelseledamot 5 år, Sörböle FF, ordförande 12 år, EFD, styrelseledamot 14 år, SVFF, kommittéledamot 14 år, totalt 28 år. Jan Ingvarsson, Stora Mälby SK, sektionsledamot 30 år. Tommy Jönsson, delar IF, styrelse- och kommittéledamot 35 år. Kjell Karlsson, Ryssby IF, styrelseledamot 31 år.
Madeleine Karlsson, IF Trion, styrelse och sektionsledamot 26 år och varit ordförande i 9 år. Karl-Erik Mykander, Stora Mälby SK, sektionsledamot 35 år. Jörgen Nilsson, Hemsjö AF, styrelse och sektionsledamot 39 år, varav ordförande i 5 år. Blekinge fotbollförbund, sektionsledamot och kassör 23 år, totalt 39 år. Lennart Nilsson, Råda BK, ordförande 11 år, kassör 15 år, totalt 26 år. Thomas Nilsson, Kallinge SK, styrelse och sektionsledamot 25 år, varav ordförande 19 år. Blekinge fotbollförbund, styrelse och sektionsledamot 13 år, totalt 27 år. Conny Olsson, Frändefors IF, styrelse och kommittéledamot 29 år. Lars Olsson, Mangskog SK, Kronan FK, Malbackens IF, styrelseledamot 29 år. Liselott Persson, Delare IF, styrelse och kommittéledamot 35 år, varav kassör 3 år. Helena Sandahl, Delare IF, styrelseledamot 28 år. Jan-Olof Skansfors, Fridlevstad GOIF, styrelseledamot, sektionsledamot 33 år. Ulf Tornsäter, AIK Atlas, styrelse och sektionsledamot 29 år, varav kassör i 17 år. Linda Vränne, Berg Hallabro IF, styrelseledamot, kassör 9 år, Blekinge fotbollförbund, kommittéordförande, kommittésekreterare 19 år, SFF kommittéledamot 9 år, totalt 25 år. Milou Wert, GOF IF, Stora Harry IF, styrelse och kommittéledamot 7 år, Spånga IF, styrelseledamot 16 år, varav ordförande 10 år, Skånes fotbollförbund, utskottsledamot 5 år, Stockholms fotbollförbund, styrelse och kommittéledamot 7 år och Svenskan, kommittéledamot 20 år, totalt 27 år. Ja, mina vänner, nu kommer något extra här. Jan-Ove Nilsson, han har representerat en förening som heter Rolfstorps GIF, sektions- och styrelseledamot i 52 år. Strax efter honom kommer en annan kämpe, Bert Andersson, Mossens BK. Styrelseledamot 24 år, Göteborgs FF, styrelsekommittéledamot 38 år, varav ordförande 13 år. Svenska fotbollförbundet, kommitté, styrelseledamot 19 år, matchdelegat 26 år, UEFA, kommittéledamot 8 år och delegat i 14 år. Totalt 51 år. Håkan Andersson, Tomtens IF, styrelseledamot 38 år, varav ordförande 12 år, kassör 21 år. Västergötlands fotbollförbund, distriktsinstruktör, domare 26 år och Svenskan, riksinstruktör och observatör 15 år, totalt 38 år. Börje Eriksson, Nässjö IF och IF Hallby, sektionsledamot 8 år, Mariebo IK, styrelseledamot 29 år, Smålands FF, kommittéledamot 15 år, kanslichef 26 år, Svenska fotbollförbundets utskott och kommittéledamot 7 år, matchdelegat i 14 år, totalt 41 år. Jörgen Eriksson, IFK Råneå, IFK Luleå, styrelse- och utskottsledamot 8 år, var ordförande 3 år. Norrbottens FF, styrelse- och kommittéledamot 32 år,
Svenska fotbollförbundets styrelse och kommittéledare mot 16 år. Totalt 32 år. En bra målvakt också på sin tid. Jon Karlsson, IFK Göteborg, läkare i 38 år. Svenska fotbollförbundet, kommittéledare mot 26 år. Totalt 38 år. Anneli Larsson, Kubik, IF Karlstad, styrelseledamot mot 6 år, var ordförande 3 år, Värmlands fotbollförbund. Styrelse kommittéledamot mot 30 år, var ordförande 16 år. Värmlands idrottsförbund, styrelseledamot mot 7 år. Svenska fotbollförbundet, styrelse kommittéledamot mot 23 år. UEFA kommittéledamot mot 5 år och UEFA-delegat 14 år. Totalt 34 år. Leif Pettersson, Kila IF, sekreterare 46 år. Värmlands FF, kommittéledamot mot 25 år, totalt 46 år. Britt-Marie Hartman-Prim, Laxarby, Rölanda IF, styrelse- och sektionsledamot mot 24 år, varav ordförande 10 år. Dalslands FF, styrelse- och kommittéledamot mot 33 år, totalt 44 år. Ja, sen är det då en domarnål i guld till Kristoffer Karlsson. 40 internationella och 218 allsvenska matcher. Han kan få en applåd också, va? Förtjänsttecken i guld, som heller inte här då. Det är Gunilla Aldelius. Aldelius Skillingers IF, 51 år. Och Claes Arvidsson, Edets FK, 45 år. Vi gör som vi brukar. Nu reser vi på oss och utbringar ett ordentligt fyrfaldigt lever. För medaljörerna, då lever vi hipp hipp! Tack så mycket. Medaljörer, ni ska ut och fotografera er. Ni tas hand strax utanför dörrarna. Varsågoda och kom tillbaka sen. Tack så mycket Jonas och en imponerande samling fotbollshjältar. Häftigt. Fotbollsvänner, jag ska göra en liten återblick på verksamheten för 2022. Hänvisar som vanligt i huvudsak till verksamhetsberättelsen som är utsänd och som alla utav er har haft möjlighet att ta del av. Men det är klart, jag vill självklart belysa några stycken väsentligheter från föregående verksamhetsår. Fotbollsåret 2022 blev ju jämfört med de två föregående åren ändå något av ett normalår på hemmaplan. Även om vi inte ännu har sett alla konsekvenser av den svåra pandemin. Vi kommer fortsatt att ha utmaningar kopplat till pandemin, det kan vi vara säkra på. Vi har naturligtvis anledning att vara glada över det samhällsstöd som svensk idrott har fått i form av kompensationsstöd och återstartsstöd. När dessa stöd nu snart är förbrukade så behövs det en allmän påfyllning i den gemensamma idrottskassan. Och vi hoppas och vi tror att regeringen och riksdag är beredda att ge idrotten ett högre idrottsanslag än det vi har idag. För det är nödvändigt. Den internationella fotbollen har också återhämtat sig från pandemin. Men präglas ändå påtagligt av det krig som pågår i vår närhet. Och vi skänker alla varma tankar till folket och alla våra fotbollsvänner i Ukraina. Vidrigheterna som pågår där präglar fortfarande mycket den vardag som råder inom den internationella fotbollen. Och Ukraina behöver allt vårt stöd där vi och där kan vi fortfarande spela en viktig och aktiv roll. Sportsligt 2022. Damlandslaget levererade även under 2022 på högsta internationella nivå.
EM 3 i England, klara för VM i Australien och Nya Zeeland senare i år. Härlandslaget började 2022 bra och slutade 2022 bra, men hade det tufft i Nations League och får nu tyvärr ladda om batterierna i grupp C. Och EM-kvalet är igång sedan igår kväll, och trots en väldigt, väldigt tuff start så har vi ändå stora förhoppningar om deltagande i nästa års EM som spelas i Tyskland. Vi gratulerar de svenska mästarna i Åbos damallsvenskan FC Rosengård och BK Häcken i herrarnas allsvenska. Vi lyfter också på hatten för Rosengård som tog en dubbel genom segern också i Svenska Kuppen. Och herrarnas kuppseger gick till Malmö FF. Grattis till serie- och kuppsegare. I futsal har våra herrar varit framgångsrika i kvalspelet och drömmen om VM lever fortfarande. Våra damer kvalade till EM, men här blev Spanien, ett av världens absolut bästa lag, alldeles för svåra. Det är väldigt glädjande och positivt att se att den verksamheten som startade ungefär 10 år sedan med ett herrlandslag som spelade sin första match 2012, att den utvecklas i rätt riktning och det finns ett ökande intresse. Här gratulerar vi de svenska mästarna på herrsidan, Örebro SK, och Gais på damsidan. Vi kunde också 2022 för första gången kora officiella svenska mästare i beachsoccer i samband med SM-veckan. Grattis till Norsjö IF på herrsidan och till Djurgårdens IF på damsidan. En given förutsättning för sportsliga framgångar, det är välutbildade ledare. Vi har en fantastisk ledarutbildning och inte minst tränarutbildning inom den svenska idrotten och den svenska fotbollen. När det gäller ledare så passerades en milstolpe på domarsidan den 11 september 2022 när Tess Olofsson tillsammans med Almira Spahic och Ida Källström för första gången som en helt kvinnlig domartrio ledde en herrelitmatch. De är alla tre utmärkta förebilder som förhoppningsvis banar väg för många fler att komma efter. Vi behöver fler domare, fler ledare och fler tränare och inte minst kvinnor som väljer tränarbanan. Därför har vi tillsammans med Marabou lanserat Tränarlyftet, vars syfte är att få fler kvinnor att bli just tränare och därmed väldigt viktiga förebilder för våra spelare. Vi ska titta på en liten film om just Tränarlyftet. Varsågod tekniken. Det finns mycket kvinnliga ledare just i barn- och ungdomsfotbollen, men vi behöver synas mycket mer i elitverksamheten. Och det krävs de högre utbildningarna för att ta just de stegen. För drömmen är ju liksom att kunna kanske hålla på med det mer än bara en sidogrej. Liksom. Jag skulle säga att det här är viktigt, inte bara för oss kvinnor att kunna utvecklas för oss, men för att män ska ta del av oss i samhället, skulle jag säga, i fotbollskulturen. Mm. Idag har vi ett nätverk här med kvinnliga ledare och tränare, över drygt 110 personer som vi hoppas ska bidra till att vi får fler tjejer att fortsätta spela fotboll genom att de får kvinnliga förebilder som tränare och ledare. Jag har nog varit den enda kvinnan i alla tränarutbildningar faktiskt hittills. Det spelar roll att vara ensam tjej med 15 killar eller att vara 16 tjejer. Alltså det blir på olika sätt. Vi blir de ambassadörerna som kan påverka resterande. Så det är nog någonting jag kommer samman med väldigt mycket. Man är inte ensam och det tror jag är det allra viktigaste, för att det gör oss väldigt starka. Så, men jag tycker att det är otroligt att alla får den här möjligheten. Det är otroligt viktigt. Och jag pushar alla och säger, kan ni gå nästa kör? Att få mig att förstå och inse också i det här sammanhanget med det här nätverket av kvinnor, att det finns inga gränser. Är du tjej och intresserad av att bli tränare, så passa på nu, för nu är förutsättningarna bättre än någonsin. När det sker bra grejer på fotbollsplanen så kör vi ofta en spontan. Tack. Ja, ja. Vi är lite mer försiktiga i möteslokalen, men det här var väl värt en applåd.
Jag vill säga något om strategiarbetet och vårt arbete med ökad samverkan. Ännu ett förslag på ny strategi för svensk fotboll har tagits fram med fotbollsrörelsens olika delar djupt involverade. Började processen våren 22 med ett gäng arbetsböcker som distrikten använder för att ge just inspel om nuläge och önskat framtida läge. Arbetet fortsatte i samband med sommarens ordförandekonferens och under hösten har vi genomfört rådslag i alla distrikt där många föreningar deltog och även våra kommittéer och olika intresseorganisationer har gett gott om inspel. Ett första strategiutkast togs fram under senhösten och har gått ut på remiss och inkomna förslag ledde fram till det slutförslag som förbundsstyrelsen nu lägger fram idag på förbundsstyrelsens möte, förbundsmötet. Strategin är övergripande, beskriver våra målbilder och de förändringsresor som vi behöver göra i framtiden. Ytterligare ett styrdokument, verksamhetsinriktningen, kommer att bli mer konkret och det kommer uppehålla sig kring den närmaste fyraårsperioden och rör prioriteringar, mål och resurser. Precis som i arbetet med strategin så kommer vi ha en involveringsprocess i två steg där vi tillsammans tar fram ramar och innehåll i verksamhetsinriktningen. Tanken är att detta slutförs under sommarens ordförandekonferens och att förbundsstyrelsen sen förhoppningsvis i augusti ska kunna fatta beslut så att verksamhetsinriktningen kan fungera som ett underlag för verksamhetsplaneringsarbetet under hösten. Så det beslut som förbundsstyrelsen fattar, det är ett beslut om ett förslag till förbundsmötet 2024. För det är här det formella beslutet kommer att fattas tillsammans då med nästa års budget och verksamhetsplan. Alltså 2024 fattar vi beslut om det här dokumentet. Det gäller projekt ökad samverkan. Så har det sedan starten 2019 haft som syfte att utveckla och effektivisera svensk fotboll. Och handlar just om ökad samverkan. Ambitionen är att distriktsförbunden ska få loss mer resurser till uppsökande förenings- och fotbollsutveckling. Under 2022 fördes dialogbaserade processer i 8 olika regioner. Och de här dialogerna visade verkligen på vilken vilja det finns till just ökad samverkan och på utveckling. Men visade också att det ser naturligtvis väldigt, väldigt olika ut i olika delar av landet. Vissa av de här gängen har nu kommit längre i sina dialoger, har redan börjat titta på organisationsutveckling. Andra vill fortsätta och ha mer fördjupade samtal om verksamhetsfrågor. Vi kommer nu att avsluta ökad samverkan som ett nationellt projekt och kraftsamla istället utifrån regionernas perspektiv i det som kallas för regional förbundsutveckling. Och förbundsstyrelsen har i sitt förslag till budget skapat möjlighet för distrikten att söka medel för projektstöd men också att få hjälp till processledning och fortsatta dialoger. Och projektet baseras på frivillighet och flexibilitet. Och det är väldigt glädjande att konstatera att 11 distrikt har tagit fram projektplaner som tar sikte på att undersöka förutsättningar för samgående eller samverkan i form av byta tjänster mellan distrikten. Och här finns också lokala projektledare knutna just till regional förbundsutveckling som ska driva det arbetet framåt. Ytterligare hela 9 distrikt är i dagsläget med i Svenska fotbollförbundets processstöd med fokus på verksamhetsfrågor som tävling, utbildning och domare. Tanken är att regionerna under frivillighetens fana får fortsätta arbeta i den här positiva riktningen och att förbundsstyrelsen återkommer med en rapport om hur arbetet har förflutit i samband med nästa förbundsmöte. Fotbollens samhällsnytta. Idrottens i allmänhet och fotbollens samhällsnytta är omvittnad. Det gäller inte bara i Sverige, det gäller i hela världen. Och enkelt räknat, när vi gjorde en studie om fotbollens samhällsnytta för breddfotbollen så kan man säga att en investerad offentlig krona i svensk fotboll ger samhället 10 kronor tillbaka, minst i samhälls- och individnytta. Men vi har en mängd olika aktiviteter inom det här fältet. Och idag så väljer jag att spegla en av de här aktiviteterna, nämligen vårt framgångsrika arbete med skolbollen. Så här kommer en liten film om just det projektet. Vilket kanonprojekt skolbollen är. Ja, verkligen. Målet första året var 100 skolor. Och nu är vi över 800 skolor som har anslutit sig. Wow.
Det är dessutom helt gratis. Så utan att betala någonting får man rörelse och fotbollsglädje. Man får också gratis koner, västar och bollar. Det är ju så bra. Men spelade du mycket fotboll på rasterna, Magda? Ja, det gjorde vi. Nästan varje rast så drog vi ihop ett gäng kompisar och så gick vi ut och spelade. Och ja, det blev mycket skratt och mycket roligt, men också en del skrapsår. Du då? Ja, samma här. Det var ju höjdpunkten att få gå och spela. Och jag tyckte det var väldigt kul att man fick träffa många nya vänner från andra klasser och att vi spelade tillsammans, tjejer och killar. Ja, det är ju jätteviktigt att spela tillsammans så att alla får vara med. Det var samma i min skola. Där spelade alla tillsammans. Det spelade ingen roll om man var tjej, kille eller kom från en annan klass. Men hur var det för er killar? Spelar ni mycket? Tack för passningen. När jag var yngre så spelade vi fotboll varje rast, hela tiden. Alla var med, lärarna var med, de yngre, de äldre, tjejerna, killarna. Det var verkligen fantastiska tider. Hur var det på er skola? Samma här. I vår skola så var det fotboll så fort det gavs möjlighet. Det fanns inget mer man längtade efter. Tänk om skolbollen hade funnits på våran tid. Då hade det varit ännu bättre. Vi kunde spela mer och vi hade blivit ännu bättre. Ja, 100%. Är du lärare eller elev? Ta chansen att haka på. Info hittar ni på svenskfotboll.se/skolbollen. Härligt. Mika Sankala som jobbar med det här på förbundskansliet är en försiktig general. Han tänkte väl att vi ska kunna få tag i 100-200 skolor. Det är nästan 1100 skolor som har anslutit sig till det här. Så att det är verkligen, verkligen lyckosamt. Bidra till rörelseglädje och fotbollsglädje. Bättre rastmiljöer runt om i skolsverige. Ett exempel på väldigt, väldigt mycket nytta både för individ och samhälle. Fotbollsvänner, nu närmar jag mig slutet på mitt uppdrag som ordförande i Svenska fotbollförbundet. Det har varit en fantastisk förmån och glädje och ynnest att få vara med i förbundsstyrelsen under de senaste 12 åren och som ordförande i 11 av dessa år. Jag tänker inte göra någon djupare analys av de här åren som gått. Men jag skulle ändå vilja stanna upp vid mitt allra första år som förbundsdomare 2012. Vilket var ett otroligt händelserikt år, både för mig personligen men också för den nyvalda styrelsen. En styrelse som när den tillträdde 2012 hade sammanlagt 19 års erfarenhet av styrelsearbete. Susanne Erland som är här lämnade styrelsen. Lars-Åke Lagrell, vår före förbundsordförande, lämnade styrelsen. De båda lämnade ett styrelsearbete med 50 års erfarenhet tillsammans, de två. Så det var ju verkligen en ny tid och ett nytt gäng. Men fantastiskt stimulerade. Men 2012, EM-slutspel för herrarna i Polen och Ukraina. Lars-Åke tipsade mig att du måste vara artig om det svenska laget gör mål. Då får du liksom inte rusa upp och brusa ut i någon stora glädjeyttringar. Utan sitt då lite mer försiktigt och applådera. Vi gjorde 1-0 mot Ukraina och jag satt lite försiktigt och applåderade. Sen gjorde Ukraina 1-1 och 2-1 och min ukrainske kollega han höll på att välta hela VIP-området där. Så att, Lars-Åke var lite för försiktig där, men jag är nog fortsatt ganska försiktig när det gäller de delarna. Fantastiskt. OS-slutspel för damerna i Storbritannien följde på sommaren. EM-guld för flickor 19 i Turkiet. Europamästare där blev Magdalena Eriksson, Hanna Glas, Amanda Illestedt, Lina Hurtig, Fridolina Rolfö, Jonna Andersson och Elin Rubensson. Ni känner igen de namnen. De är stommen nu i vårt fantastiskt framgångsrika damlandslag. Men de var Europamästare och där började erfarenheten och känslan av att kunna vinna internationella mästerskap. Att vara med och vinna internationellt, det är en väldigt bra skola för fortsatta internationella framgångar. Det här året 2012 var också sista landskampen på Råsunda. Brasilien mötte Sverige. Och där var alla hjältarna från VM-laget 58. Med Pelé i spetsen och de svenska hjältar som fanns kvar. En helt oförglömlig upplevelse när de tillsammans med VM-generalen Bengt Ågren klev ut på Råsundas gräsmatta.
Tänk att få vara med om sånt som en fotbollskille. Det är ju helt fantastiskt. Vårt första strategiarbete började på riktigt det året. Vi hade lottning i dam-EM inför det Europamästerskap som vi själva skulle arrangera 2013. Nu hoppas vi att vi får arrangera något 2025, men det vet vi inte än. Och i så fall tillsammans med några nordiska kollegor. Vår allra första landskamp någonsin i futsal spelades i Göteborg på hösten. Vi hade invigning av den nya nationalarenan Friends Arena. Och den matchen mot England var ju något alldeles extra. Den är ju värd en föreställning bara den. 4-2, Zlatan Ibrahimovic, vår kapten, gör alla fyra målen. Och utöver detta, som toppar detta, så blev det ju en match i Berlin mellan Sverige och Tyskland som slutade 4-4. Och där är jag väldigt tacksam att inte jag, som många andra svenskar gjorde, gick hem i paus. För andra halvlek och sista halvtimmen blev ju oförglömlig upplevelse. Ja, ni kan tänka er vilket år att börja med. Ett synnerligen spännande startår. Och så har det ju mångt och mycket fortsatt under ytterligare 10 intensiva och spännande fotbollsår som ordförande. Men man ska också vara medveten om att parallellt med alla stora matcher och stora rubriker i media så har det ju innehåller ju naturligtvis fotbollsjobbet mycket långsiktigt, enträget och stimulerande utvecklingsarbete i vardagen för att på något sätt stärka tillsammans med alla er runt om i fotbollssverige hela den svenska fotbollsrörelsen. Jag tänker på bland annat det omfattande arbete som har gjorts för och med mycket nytänk och mycket innovationer för att höja nivån på vår spelarutbildning. Men väldigt, väldigt, väldigt mycket annat runt omkring i vårt vardags och ert vardagsarbete. Jag vill tacka er alla som på olika sätt bidragit till verksamheten på alla nivåer i svensk fotboll. Och på det sättet som ni har gjort mitt och styrelsens uppdrag inspirerande och underlättat för det. Det har varit väldigt fint under väldigt många år. Varmt och innerligt tack. Ingen nämnd och ingen glömd. Avslutningsvis, jag har haft förmånen att under vårvintern besöka cirka en tredjedel av våra distriktsårsmöten. Det är alltid lika kul och stimulerande att möta förenings- och distriktsföreträdare. Och jag vill framföra ett grattis till rollen som nyvald distriktsordförande till Martin Åkerman i Skåne, till Christer Rosén i Hälsingland och till Per Sterner i Östergötland. Välkomna i förbundsarbetet. Ett varmt tack också till era företrädare, Claes Olsson i Skåne, Dan Jolsson i Hälsingland och Sven-Inge Arnell i Östergötland. Hade du varit upp på scenen här, Dan Jolsson har gett dig en kram, för du har skrivit bland det finaste jag har sett under de här sista dagarna. Stort tack, jag vet inte om du är här Dan, men stort tack för det. Stort tack till alla samarbetspartners som bidrar till att möjliggöra det som vi vill och de ambitioner som den svenska fotbollen har. Och som på det sättet hjälper oss att utveckla svensk fotboll. Tack till alla våra föreningar, alla dess ledare, supporters och aktiva. Till våra distriktsförbund, till personal och förtroendevalda där. Till våra intresseorganisationer med personal och förtroendevalda. Våra supporter och deras organisationer. Företrädare för FIFA, UEFA, RF, SISU och hela den svenska samlade idrottsfamiljen. Alla våra viktiga samarbetspartners och också företrädare för media. Personalen på kansliet i Solna, mina kompisar i styrelsen, kommittéer och nämnder i olika arbetsgrupper. Och så vill jag också passa på att önska ett riktigt, uppriktigt, varmt och hjärtligt lycka till min efterträdare som snart kommer att väljas. Jag skulle också vilja uppmana alla delar av den svenska fotbollfamiljen att oavsett resultatet i ordförandefrågan så sluter vi leden, ger full uppbackning till den nya ordföranden och till den kommande förbundsstyrelsen. För visst är det väl så att vi vill varandras framgång, eller hur? Jag vill å förbundsstyrelsens vägnar yrka bifall till förbundsstyrelsens förslag på verksamhetsberättelse och förvaltningsberättelse. Bifall till förslaget om disposition av resultatet för 2022. Jag yrkar bifall till förbundsstyrelsens förslag till verksamhetsplan och budget på paragraf 22 och 23 samt förslaget till stadgeändringar. Förslaget rörande strategi och förslaget rörande ökad samverkan på paragraf 24 samt förbundsstyrelsens förslag rörande de 5 motionerna på paragraf 25. Idrottsvänner, fotbollskompisar, tack för allt och för allra sista gången hälsar jag nu alla än en gång välkomna till förbundsmötet 2023. Välkomna! Tack. Vi går vidare. And now we will have some greetings from UEFA and FIFA. We first welcome the Deputy General Secretary of FIFA, the one and only Mr. Mattias Gravström.
Hej, hej. Kul att se er. Inte ofta jag får göra tal på svenska, så det är spännande. Och en full sal idag också. Tack för att ni kom för att se mig. Nej, kära Karl-Erik, vänner från styrelsen, bäste Michael, kära Thierry, kära Håkan också och alla medlemmar från Svenska fotbollsrörelsen. Som svensk är det en stor ära för mig att stå här och få dela några ord åt FIFA och FIFA-presidentens vägnar på detta viktiga årsmöte. Gianni kan tyvärr inte vara här idag och bad mig därför att representera honom. Som italienare har hans relation med Sverige blivit lite komplicerad sedan Sverige slog ut Italien i herr-VM-kvalet 2017. Och fortfarande har det inte lyckats komma till VM sedan dess. Jag får faktiskt ofta skulden för det. Men skämt åsido hade han gärna varit här och han skickar såklart sina varma hälsningar till er alla. FIFA och Svenska fotbollförbundet har ju en lång historia tillsammans. Ända sedan 1904, då Sverige var en av bara 7 länder som grundade FIFA. 119 år senare har FIFA självklart vuxit en del upp till 211 länder. Men Sverige är fortfarande en av pelarna i organisationen. Jag är lycklig lottad som får möjligheten att resa världen runt och se hur fotbollen bara blir populärare i alla hörnar jorden runt. Dessa resor ger mig också möjligheten att se vilket gott rykte Sverige och svensk fotboll har. Som ofta ses som ett förebild för många. Ett litet land, om man tittar antalet invånare som ändå lyckats att prestera på högsta nivån på både herr- och damsidan. Ett land med starka värderingar som står för demokrati, mångfald och mänskliga rättigheter. Och stöttar det som kanske har det svårare än andra. Självklart är det också viktigt för mig som person och svensk att representera dessa värderingar i mitt jobb och inom FIFA med stolthet. Och det är därför viktigt att Sverige fortsätter att ha denna ledande roll och öppnar sig även mer internationellt, delar med sin kunskap och sina värderingar. Samtidigt är det viktigt att förstå och visa tolerans för andras åsikter och också vara medveten att utveckling tar tid. FIFA har gått igenom många positiva förändringar under de senaste åren och jag har kunnat vittna dem med mina egna ögon. Mera fotboll, mera investeringar i fotbollsutveckling världen runt. Vi vill ge alla talanger en chans att blomstra. Självklart kan alltid mera göras och mer kommer att göras. Och om jag får möjligheten att kanske understryka en sak, ett konkret exempel, så väljer jag den senaste utvecklingen och beslut som har tagits runt årets dam-VM i Australien och Nya Zeeland. Där självklart Sverige kommer att delta och förhoppningsvis vinna. För första gången kommer alla lag ha exakt samma förutsättningar och behandling som i ett herr-VM. All logistik kommer vara på exakt samma nivå. Flyg, boende, träningsanläggningar. Samtidigt kommer FIFA att investera 1,6 miljarder svenska kronor. 1,6 miljarder till alla deltagande lag. Och för första gången kommer en del av deras pengar vara öronmärkta till alla spelare. Det är 10 gånger mer än 2015. Ett positiv och viktig utveckling för jämställdheten. Och mer kommer att göras i framtiden. Det kan jag lova. Vi kommer att fortsätta jobba hårt och försöka leva upp till era förväntningar framöver också. Men om jag återkommer till dagens årsmöte så har jag förstått att det är för första gången i Svenska fotbollsförbundets historia. Det blir en omröstning för ordföranderollen. Så det är bra att se att medlemsdemokratin, som är en så viktig del av vårt samhälle, är levande. Det är ett viktigt beslut som ni har i era händer och jag vill önska lycka till båda kandidaterna, Lars-Christer Olsen och Fredrik Reinfeldt. May the best win. FIFA och jag ser fram emot att jobba tillsammans med nya ledningen framöver, oavsett. Innan jag avslutar så vill jag använda denna möjligheten att hylla två speciella personer för svensk fotboll som upplever deras sista årsmöte i deras respektive roller. Det har ju varit tillsammans som ett äkta par under de senaste 10 år. Det har framförallt varit utmärkta ambassadörer för svensk fotboll internationellt. Det goda ryktet jag har nämnt tidigare i Sverige har runt om i världen har mycket att göra med dessa två personer. Ett riktigt radarpar. Ni vet såklart vem jag pratar om. Karl-Erik Nilsson och Håkan Sjöstrand.
Om jag börjar med dig, Håkan, så vill jag tacka dig för det utmärkta samarbetet under alla åren. Din positiva inställning, din energi, din engagemang, din passion för fotbollen och svenska landslaget. Det har varit förebild för mig. Du har varit en bollplank som jag har kunnat diskutera med och be om råd när det behövs. Ditt arbete också inom damfotbollsuppdraget i FIFA, dina aktiva bidrag i människorättsfrågor har varit väldigt uppskattade också. Men som utomstående är det framförallt den positiva energin och din glädje som smittade på ett positivt sätt på förbundet och alla landslagen som jag har beundrat. Tack så mycket för allt och jag vill önska dig lycka till med dina framtida uppdrag. Jag tror vi kan ge folk en applåd. Men sist och inte minst, Karl-Erik, du har varit ordförande nu i 11 år. Men vilka fantastiska år det har varit. En succétid inom svensk fotboll. Ett damlandslag som var en straff i väg från att vinna olympiska titeln. Och jag satt precis bakom dig. Ja, det var för jävligt helt enkelt. Förlåt. Men det laget förtjänade det och du förtjänade det också. Men det har blivit många medaljer i andra mästerskap. Ett herrlag som hittade vägen tillbaka till slutspelsturneringar och bragartat tog sig också till herr-VM kvartsfinal i Ryssland. En oförglömlig europeisk titel med U21 och U19-tjejer och många andra framgångar också med ungdomslandslagen. Du kan vara väldigt stolt över det. Samtidigt har du själv jobbat hårt inom UEFA och du är uppskattad av alla. Och det kan jag uppriktigt säga. Din vänlighet, din öppenhet, din pragmatism, din positiva inställning och tillgänglighet har gjort allt detta möjligt. Tack för alla åren, Karl-Erik. Och tack för att du alltid har varit en sån god vän med glimten i ögat. Tack. Måste också tacka båda era familjer som har gett så mycket av er tid som ni har kunnat spendera inom fotbollen. Så tack till båda era familjer. Fotbollssverige och vi på den internationella nivån kommer att sakna er båda. Men idag är det vi som tackar er och önskar er båda lycka till. Ni förblir alltid välkomna på alla våra arrangemang. Tack så mycket och jag önskar er alla en väldigt produktiv årsmöte. Tack så mycket. Jag har små presenter också. Vi börjar med, får vi se vem som dyker upp. Ja. Du ska börja gå tillbaka till din karriär som domare. Nummer ett. Ja, underbart. Tack. Och så måste du ju också ha korten som går med den. Och Håkan, som nummer två. Det finns bara en nummer ett. Men som Roland Nilsson eller Cafu, så en stabil högerback, upp och ner. Varsågod. Och den här kommer från presidenten själv till dig. Tack. Tack för allt. Tack så mycket. Tusen. Thanks a lot, Mattias. Really appreciated. And then, my dear friend, a big football profile in Netherlands, as a former president of Ajax, I have best regards from Stefan Pettersson. You had a fantastic time together. And then, as a president in the Netherlands Football Associations, and many, many years serving FIFA in different positions, and also as a great colleague. So, Mr. Michael van Praag, welcome on stage. Ladies and gentlemen, good morning. The only Swedish I know is Volvo, Saab, and Skoll. So, unfortunately, I have to deliver my speech in English. Dear President, dear friend Karl-Erik,
Dear members of the executive committee, dear general secretary, dear members and friends of the football community. First of all, allow me to seize this occasion to convey the warmest regards from UEFA to all of you on behalf of the UEFA president, Mr. Alexander Čeferin, who asked me to represent him today. He specifically asked me to tell you, Carl-Erik, that he is very close to you, that he trusts you, and that's why you are his first vice president. And of course, regards from the UEFA Executive Committee and the UEFA General Secretary, Mr. Theodore Theodoridis. It is a great honor and pleasure for me to be present here with you today on the occasion of the elective Congress of the Swedish Football Federation Association. Particularly because I like Carl-Erik very much. We were good colleagues and friends in the UEFA Exco. We achieved important things. We laughed a lot. And most of all, we were both referees. And referees, ladies and gentlemen, maybe you don't know this, but they are the nicest people on earth. Isn't it, Carl-Erik? Correct. Correct, eh? And this is the basis of our friendship. Once we refereed together a match between association presidents, UEFA president Michel Platini, the general secretary Gianni Infantino, and afterwards, the majority of them didn't want to talk to us anymore because we let the match go on till it reached the result both Erik and me had in mind. Nice times. The last few years in football, we went through unprecedented events that challenged both football and life as we know it. It all started with the pandemic, followed by egoistic projects that would have doomed football as we know it. In this respect, we would like to thank you for the good cooperation and commitment to counteracting the so-called European Super League. Fans, clubs, leagues, confederations, and governments stood up for the European sports model. It is a strong and important signal from Sweden. Thank you very much. It takes a strong leader to keep the ship moving in the right direction, and you, Carl-Erik, have certainly emerged as such in these tough times. The ball never stopped rolling in Sweden, and during the past decade, football enjoyed great development in the country. True to its historic motto of a club in every village, the Swedish Football Association enjoys significant success in attracting large number of people to take up the game, and now every third activity in Swedish sports is a football activity. Furthermore, and training up to 10,000 new football coaches every year and building indoor sports hall to cope with long, harsh winters. Sweden's Football Association laid strong foundations for the future and is giving the opportunity to children, women and men to enjoy the game. The Swedish Football Association stood firmly together with UEFA and the rest of European football family since the very beginning, as we were trying to take down the greed-driven projects like the so-called Super League that were menacing the very essence of football, and we thank you for this. We are actually convinced that this challenge has only contributed to further solidifying and strengthening the European sports model, which is based on open competitions and solidarity across the football pyramid, from the top all the way down to the local grassroots level. There's ever more awareness that these values and ideals are here to be protected and promoted. The Swedish Football Association lives this model in an exemplary fashion by focusing on football development on all levels, from professional to grassroots football, from the women's to the men's game, as well as girls and boys. We know that UEFA can continue to count on the full support of the Swedish Football Association to ensure that football's interests are safeguarded.
At UEFA, through our solidarity and development program called Hattrick, of which the chairman is Carl Eric, we strive to support our national associations in all areas of football, especially at the grassroots level of the game. As announced at the UEFA Congress in Vienna last year, national associations will see a substantial increase in Hattrick funding for the next 4 years cycle starting in 2024. Each national association will be able to receive up to 17 million euros over 4 years. This represents an increase of 21% compared to the current cycle. And this means that there will be ample opportunities to make further strategic investments in football in this country. I don't want to take too much of your time. You have a packed agenda ahead of you today with important decisions to take, including the election of the president. I wish all candidates the best of luck. And with such a field of candidates, I'm convinced that the future of the Swedish Football Association will be in very able hands. Taking this opportunity, I would like to thank Carl Eric for his enormous contribution to football development, not only in Sweden, but in European football in general. Let's not forget that amongst his many achievements, he was leading the drafting of the UEFA strategy that is now guiding European football development. While he steps down as Swedish FA president at UEFA, we are very lucky and happy that we get to keep him as UEFA first vice president a little longer until 2025. While you, Håkan, we will miss you very much. Let me conclude by thanking all of you for the kind invitation to be here with you today, your warm hospitality, and wishing you a fruitful Congress. And before I thank you, I would stipulate to you that he's really a great president and he's really doing a lot for football. I'm not being polite. It is the truth. So a warm applause would be very well deserved. Thanks a lot for this, Michael and Mattias and the team from UEFA and FIFA. Jag förklarar med detta förbundsmötet 2023, vårt 119:e i ordningen för öppnat. Vi har kommit fram till punkten 1, upprop och fullmaktsgranskning, fastställande av röstlängd. Och det är så att den finns ju på sidan 3 i verksamhetsberättelsen. Och nu lämnar jag ordet till generalsekreteraren Sjöstrand Håkan. Varsågod. Tack för det. Ja, en viktig punkt idag känns det som. Det är så att alla som ska vara här, de är här verkar det som när vi har prickat av. Och vi har lite instruktion så här. Vi har lite en viktig del idag. Vi kör digital omröstning så här. Vi ska rösta. Så vi har Alex och Kalle. Så jag vill bara efter vi har gått igenom röstlängden så kommer vi göra och testa systemet. Och så därför är det någon här under tiden så ta hjälp av Alex och Kalle så att ni loggar in i systemet som sagt var. Jag kommer visa bilderna. Vi har Ludde längst ner va? Bra. Och jag kommer gå igenom så vi ser allting på skärmen här. Det kan vara så. Det har varit lite korrigeringar här i slutet. Det brukar vara så och det har varit lite idag också. Så upp med en hand, för jag har ett förnämligt sekretariat som ska ha fångat alla de här förändringarna, eller alla de som är gjorda. Men så om vi lägger upp bilden, Ludde, så går vi igenom så att vi ser att det är rätt. Och jag tar dem, börjar med så att säga distriktsförbund, går vart efter. Och som sagt, det kan vara fel eller vara ett felaktigt namn, men det ska ligga rätt i systemet. Så vi börjar med Blekinge och tittar. Och är det någonting så upp med en hand så vi ser i så fall. Vi rullar vidare Bohuslän. Vi tar oss till Dalarna och Dalsland hänger vi med.
Då kan vi gå vidare. Vi ska hamna vid Gästrikland. Gästrikland ser vi. Och så ser vi Gotland. Vi rullar vidare. Göteborg. Vi rullar vidare. Halland. Och under det så ser vi Hälsingland. Och så har vi Jämtland. Medelpad. Vi har Norrbotten. Skåne. Småland. Stockholm. Sörmland. Uppland. Värmland. Så har vi Västerbotten. Västergötland. Västmanland. Ångermanland. Örebro. Och Östergötland. Bra. Så tar vi då och går in på föreningarna. Och så tittar vi på, tar vi dem i turordning. AIK. BK Häcken. Degerfors. Djurgården. Halmstads BK. Hammarby. Brommapojkarna. Elfsborg. IFK Göteborg. IFK Norrköping. IFK Värnamo. Vi har IK Sirius. Kalmar FF. Malmö FF. Mjällby AIF. Varberg. Ingen som får... Nej, bra. AFC, Eskilstuna, GAIS, GIF Sundsvall, Helsingborg, IK Brage, Jönköping, Gävle, Skövde, Västerås SK, Örebro, Örgryte, Öster och Östersund. Vi rullar. Och så har vi BK Häcken, Djurgården, FC Rosengård, Brommapojkarna, IFK Kalmar, IK Uppsala, KIF Örebro, Kristianstad, Piteå, Vittsjö, Växjö, DFF. Alingsås, Bollstanäs, Eskilstuna, Bromulla, Jitex, Lidköping, Malbacken, Sundsvall, Trelleborg. Ja. Tack så mycket. Jag tänker att vi klubbar av frågan. Och sen så gör vi den här provomröstningen. Är det något ombud eller någon förening eller distrikt som ni saknade där? Ordet är fri. Så det verkar inte vara fallet. Kan vi därmed fastställa röstlängd i enlighet med den redovisning som just Håkan har presenterat. Är det förbundsmötets mening? Så att ja. Då ska vi göra den här testen. Så varsågod Håkan igen. Just det. Då tror jag vi har Viktor, va? Och vi har två frågor, va? Så... Ja, vi tar en i taget, va? Ja, det är bra. Det brukar vara lättast så. Men då börjar vi med första frågan. Och den handlar om, har du lagt upp den? Då kör vi den, tycker jag. Det är en väldigt svår fråga. Har du vinterbadat?
Så där. Ja, ganska många ändå som har vad man nu har för definition på att bada under vintern. Kan vara. Mm. Så är det. Ska vi göra... Vi hade en fråga till, Viktor. Vi tar och testar och ser så att det liksom inte bara var en lyckoträff, utan vi ser att det funkar ordentligt här. Så vi tar en fråga till här. Och frågan är ju, har du spelat fotboll i år? Strålande. Och vi har ett resultat. Ja, ganska jämnt faktiskt. Ja. Så. Ja, men stort tack. Då har vi testat systemet och vi har fastställt röstlängden och kan gå vidare till fråga till paragraf 2. Och det är fråga om mötet är behörigen utlyst. Och vad har hänt GS inför det här mötet? Ja, kungörelse om mötet har gått ut via e-post. Det gjordes den 27 januari 2023. Och det är även utlyst på vår hemsida svenskfotboll.se. Tack för det. Kan förbundsmötet betrakta sig som i behörig ordning utlyst? Ja. Så tror jag. Då är vi på punkten 3, val av ordförande och sekreterare för mötet. Då lämnar jag ordet till Ingmar Alm, valberedningens ordförande. Varsågod Ingmar. Tackar. Valberedningen föreslår i år en som är mest känd, eller i alla fall väldigt känd, som en hårt arbetande, löpvillig mittfältare i Rågsved och Stuvsta. Sen har han också på meritlistan, han har varit idrottsminister och han är nuvarande riksdagsledamot. Och det är Anders Ygeman som är valberedningens förslag för förbundsmötes, ordförande på förbundsmötet. Och till sekreterare föreslår valberedningen Håkan Sjöstrand som är generalsekreterare i Svenska fotbollsförbundet. Och hans fotbollsmerit är något mer begränsad, så därför nämner du inte dem. Jag tror jag har nämnt dem vid tidigare tillfällen. Jag vill aldrig repetera. Utmärkt, utmärkt. Vi har hört valberedningsförslag. Är det nog med förslag? Svar till ja. Kan vi välja de av valberedningen föreslagna? Svar till ja. Hälsar vi Anders välkommen upp på podiet och Håkan sitter kvar här. Tackar, tackar. Ja, det är... Ja, du kan ta det. Ja, det är bättre att ta det. Jag spelar för båda en byrå. Då tar jag det. Då ber jag och Håkan att få tacka för förtroendet och hoppas att vi kan leda det här mötet i god anda framåt. Och det tror jag att vi alla kan göra tillsammans. Och då ska vi gå vidare till... Punkten 4. Val av två personer att jämte ordförande justera protokollet jämte erforderligt antal rösträknare. Och valberedningen? Ja, valberedningen föreslår precis som det är brukligt att vi tar en från distrikterna och en ifrån elitfotbollen som är justerare och tillika rösträknare. Och från distrikten i år föreslår valberedningen Leif Kjellén, Dalslands FF. Och från elitföreningarna Ulrika Moström Ågren, IK Sirius FK. Jag lämnar ordet fritt med anledning av förslagen. Kan det också bli beslutet? Svaret är ja. Oj, plastbord. Det kan sluta illa. Då ska vi gå vidare till verksamhets- och förvaltningsberättelser. Representantskapets rapport för 2022. Den finns på sidan 62 och 63 i verksamhetsberättelsen. Ordet är fritt med anledning av det. Kan förbundsmötet med godkännande lägga representantskapets rapport för verksamheten 2022 till handlingarna? Svaret är ja. Då går vi till 5b, disciplinnämnden, licensnämnden och överklagandenämndens rapporter för 2022. Sen 2019 års förbundsmöte finns tre beslutsorgan direkt under förbundsmötet i svensk fotboll. Förbundsmötet ska således ta upp en rapport om verksamheten under föregående år i dessa nämnder. Rapporterna från nämnderna återfinns på sidan 60 och 61 i verksamhetsberättelsen. Ordet är fritt med anledning av de berättelserna. Kan vi godkänna dem? Svaret är ja.
Oj, blir lite surr där. Ja, vi kan lägga dem till handlingarna snarare än att godkänna. Då ska vi gå vidare till förbundsstyrelsens verksamhetsberättelse för 2022, utom såvitt avser årsredovisningen 22, verksamhetsplan för 23 och budget för 23. Styrelsens verksamhetsberättelse har sänt ut sig ombuden för årsmötet. Årsredovisningen med förvaltningsberättelse, ekonomisk redovisning och revisionsberättelse utgör en särskild del i den tryckta verksamhetsberättelsen och återfinns på sidorna 32-55 och behandlas i paragraf 6. Förbundsordförande i sitt inledningsanförande kommenterat verksamhetsdelen av berättelsen. Ordet är fritt för eventuella frågor. Kan förbundsmötet med godkännande lägga förbundsstyrelsens verksamhetsberättelse för verksamheten 2022 och avgiva en rapport till handlingarna? Svaret är ja. 6. Behandling av årsredovisning för 2022 inklusive koncernredovisning. Årsredovisning hittar ni på sidan 32-49 och gällande ordet till Kjell Sahlström. Tack så mycket. Och kanske den här. Så där ja, ser man på. Jag har fått då det var ombedd av styrelsen generalsekreterare att säga någonting om årsredovisningen 2022. Det är ju som alla vet styrelsen och generalsekreteraren som ansvarar för den delen. Och börjar med den första bilden som kommer här. Och Svenska fotbollsförbundets ekonomistyrningsmodell är ju då oförändrad att ett basverksamhet som ett normalår då drivs med ett ekonomiskt nollresultat. De överskott som skapas vissa år, de sätts ju då av till så kallade ändamålsbestämda medel som sedan används kommande år. Och vi kommer att komma tillbaka till det här längre fram. Och underskott, om vi nu skulle hamna i det läget, ja då får vi ta tillbaka det kommande år. Och då har jag lyckligtvis inte behövt uppleva under mina år i den här rollen. Vi hoppas att det fortsätter så. Vi fortsätter på nästa bild. Och lite översiktligt om det ekonomiska resultatet då 2022. Och det ska först sägas att det är ett positivt resultat och det positiva resultatet beror mycket på att det har varit lägre kostnader men också att det har varit lite bättre intäkter. De lägre kostnaderna beror delvis på att en del aktiviteter inte då kunde genomföras fullt ut. Det var fortfarande lite, ska vi säga, pandemieffekter i början på året som senare lade eller gjorde att man inte genomförde fullt ut det man kanske hade planerat då. Men också en god kostnadsmedvetenhet i organisationen allmänt. Det tycker jag kan fortfarande säga i min roll i den delen. Vi har också förbättrade intäkter från partneravtal på marknadssidan, vilket är väldigt glädjande. Och vi har förstås också haft det goda stödet från, ja det är ju RF vi får stödet, men det kommer ju från riksdagen eller regeringen från början. Vilket naturligtvis är väldigt viktigt för oss. Under året har vi då haft möjlighet och det har varit så att de bidragen fotbollsförbundet får för A-landslagets spel då från UEFA. De har ju då någonting man får över en flerårsperiod och nu går vi in i en ny flerårsperiod här 2022. Och i samband med det har vi då också kunnat förändra periodiseringsprincipen av de intäkterna så att de bättre återspeglar hur intäkterna idag i nuvarande flerårsperioder bör fördelas mellan åren. De börjar ju i brutna räkenskapsår och sen så rullar det här på. Så att, men nu har vi åtgärdat det så vi tycker att vi har en bra princip för periodiseringen så att, av de intäkterna vilket har inneburit något lägre intäkter då på 2022 än vad annars hade varit. Men det innebär samtidigt att vi har när perioden är slut i första halvåret 2028 har vi de intäkterna som behöver finnas då. Och det, vi måste ju se lite långsiktigt så att vi har en strävar efter en hållbar ekonomi. Vi har sammantaget alltså 27,7 miljoner i ett plus resultat när vi då har disponerat de ändamålsbestämda medlen i enlighet med det beslut som föregående förbundsmötet tog då i juni 2022. Det var ju lite senare lagt möte. Det är ungefär 4% av intäkterna då som det motsvarar.
Och under året har då Svenska fotbollsförbundet också erhållit från FIFA medel, från FIFA Forward Development Program, vilket är väldigt viktigt för fotbollsförbundet att få de medlen. Vi har erhållit 12,5 miljoner, föregående år var det 16 miljoner och disponerat 14,9, föregående 19,5. Och det är då medel som vi erhållit från FIFA Forward. Vi går vidare på nästa bild som beskriver mera i detalj de här FIFA Forward-medlen. Och vi har ju vår gäst från FIFA här också som säkert följer det här med sin goda översättare bredvid. Och vi har då bidrag för löpande verksamhet. Det har hållit 9 678 000 och disponerat hela beloppet och utbetalat hela beloppet. Vi har ett projekt som heter Girls Elite Youth. Och vi har hållit 2 819 000 kronor och disponerat 2 590 000 och utbetalat 2 479. Det kan ju bli lite tidsdifferenser vid årsskiftena. Vi har också bidrag för projekt resebidrag där vi då inte erhållit något 2022, men vi har haft tidigare erhållna medel från tidigare år, så vi har kunnat disponera 2 753 som alltså utbetalda. Och detta ger då summan 12 497 000 kronor i erhållet, disponerat 15 000 021 och är utbetalat 14 910. Och det hänger då lite grann ihop med att föregående år har vi för resebidraget då fått 3 440 000 och disponerat 1 000 798. Och vi hade föregående år Solidarity Covid-19 erhållit 4 139 000 som då disponerats, och för Women's Covid-19 erhållit ingenting och disponerat 1 696 med från tidigare år då. Därutöver så har ju Svenska fotbollsförbundet då enligt ett förbundsstyrelsebeslut då 2020 ansökt om projekt semi-professionell fotboll 275 000 USA dollar. Och utöver detta på de här medlen som är på separata bankkonton då, för det är FIFA-krav på att allt ska gå in och ut på separata bankkonton, vilket är väldigt viktigt, så har vi också en liten ränteintäkt på 25 000 kronor. Vi går vidare till nästa bild, tack. Och om vi då dissekerar resultatet lite så är det ju då, jag sa att det var plus 27,7 och om vi då tittar på följer årsredovisningen så man förstår sambanden där, så är det då ett resultat före då disponeringen av de ändamålsbestämda medlen på minus 2,1 miljon och det var en budget på minus 36,1, så det är ju väsentlig skillnad. Och vi har då utnyttjat enligt det här tidigare beslutet i förbundsmötet i juni 2022 29,8 miljoner och får du alltså ett resultat på plus 27,7 när vi har använt de medlen som du har tänkt. Så långt allt väl. Jag går vidare lite grann på nästa bild som då avser lite grann om allmänt om ekonomisk finansiell ställning. Resultat är ju en sak, men att det är ju också väldigt viktigt det här med hur ser egentligen balansräkningen ut? Vad finns det för likvida medel? För det måste ju på att säga hänga ihop de här med likvida medlen, att vi också kan klara de betalningarna som förbundet har att betala. Vi behöver ju alla likvida medel till det. Och egentligen så ska ju då, man kan säga att de kortfristiga skulderna, det som ska betalas i närtid, det ska ju vara det som finns på likvida medel åtminstone, och kortfristiga fordringar. Det är ju så det normalt fungerar och även för oss. Så vi går vidare på nästa bild. Och på nästa bild så har vi, där har vi en balansräkning, ja, sista december 2022. Och fotbollförbundets balansräkning då visar då bankmedel, kortfristiga fordringar på 368 miljoner, litet varulager på 2 miljoner och anläggningstillgångar 238 miljoner. Där är då innehavet av andelarna i arenabolaget i Solna är den stora posten. De kortfristiga skulderna är 354 miljoner och de långfristiga 23. Vi har avsättningar och det är lite kapitalförsäkringar på 13 miljoner och eget kapital på 218.
Och de egna kapitalen består då av 90 miljoner som är balanserat kapital, som är då det som man tidigare har beslutat på för flera år sedan på förbundsmöte, att det ska vara 90 miljoner i balanserat kapital. Och det är då 100 miljoner ändamålsbestämda medel kvarstående, och sen årets resultat avrundat till 28 miljoner då. Och jag kan för övrigt säga att det balanserade kapitalet 90 miljoner, det finns ju RF-regler eller rekommendationer att de ska motsvara åtminstone ett halvt års fasta kostnader i löner och annat. Och de 90 miljonerna täcker det på, med lite marginal, men jag skulle säga att det är ganska väl avvägt i det sammanhanget också. Likviditeten då, vi hamnar där, det är lite, alltid lite intressant, och ni har nog hört mig förut säga det här, men det är fortfarande lika intressant att göra balanslikviditeten och testen, att jämföra då de här, det vi har på banken och kortfristiga fordringarna, hur det förhåller sig då till de kortfristiga skulderna. Och räknar man på det, då får vi 1,05 här sista december 2022, och det är ju bra, för då är ju i alla fall de kortfristiga fordringarna och bankmedlen något högre än kortfristiga skulderna. Och därutöver har förbundet en checkräkningskredit på 30 miljoner då, som inte är utnyttjad, ska sägas. Vilket ju används och vid de tillfällen det finns likviditetssvacke, för det är ju en ögonblicksbild sista december. Ett annat finansiellt nyckeltal är ju det här med soliditet då. Man jämför det egna kapitalet mot totala kapitalet. Och det hamnar man då på 36%, och det är, tycker jag, ett bra soliditetstal på en tjänsteproducerande verksamhet. För det är det som jag tycker man kan kalla fotbollförbundet för. Sen ska man alltid komma ihåg att vi har ju amorteringar som vi gör på de lån vi har. Och vi har ju disponeringar av ändamålsbestämda medel. Och de ligger ju inte som kortfristiga skulder här, så att de ska ju klara sin betalning längre fram. Så det måste man ju alltid komma ihåg när man då engagerar nya utgifter, utbetalningar. Det här är inte hela bilden. En disponering av ändamålsbestämda medel ska ju också kunna klaras av, liksom amorteringarna. Om vi då går vidare på nästa bild som vi har där uppe, så har vi då balanserade resultatet 90 miljoner. De ändamålsbestämda medlen när året började var 130 miljoner och årets resultat minus 2 miljoner. Vi utnyttjade närmare 30 miljoner och fick ett resultat då på plus 27 miljoner 746, som jag sa tidigare. Och då är förslaget från förbundsstyrelsen då att reservera till nya ändamålsbestämda medel 27 miljoner 746, så att det blir 128 miljoner 7000 i ändamålsbestämda medel och 90 miljoner i det här balanserade kapitalet oförändrat. Och på sista bilden så kan vi då se hur de då 128 miljonerna i ändamålsbestämda medel är, som det blir då i den årsredovisning enligt förbundsstyrelsens förslag då. Och jag kanske inte behöver dra igenom allihopa posterna, men att här är en specifikation på då, det framgår ju också av årsredovisningen, den delen och vilka år som det avser. Det var väl det jag hade tänkt att föredra. Då tackar vi för det. Årsredovisningen kan anses föredragen. Ordet är fritt med anledning av årsredovisningen. Kan förbundsmötet med godkännande lägga årsredovisning för verksamhetsåret 2022 till handlingarna? Svaret är ja. Då går vi till punkten 7, revisorernas berättelse. Den finns på sidan 50-51 i årsredovisningen. Och jag ber Gunilla Wernerlind att komma fram. Tack. Jag ska kort redogöra för vårt uppdrag som revisorer i förbundet och den kvalitetssäkring som vi gör utav den finansiella informationen och kontrollstrukturen i förbundet. Och vi granskar utifrån det vi säger väsentlighet och risk, där vi fokuserar granskningen på de områden där vi bedömer risken för fel är störst och där ett fel skulle få konsekvenser för resultat och balansräkning. Och det är ju självklart de stora flödena med intäkter som kommer in, mycket i form av bidrag, där vi granskar att de blir korrekt redovisade, att de ställs mot de kostnader som de är avsedda att täcka
och att de redovisas på rätt period. Och vi granskar ju också förbundets kostnader och där går vi igenom och testar de kontroller som finns för att se att det finns en attestreglement, att det finns dualitet som säkerställer att kostnaderna blir belastar, att det blir rätt belastat på förbundet. I balansräkningen som vi såg, det finns ju man går igenom då de värderingarna som finns. Kassabank är inte så svårt att värdera, det är det beloppet som finns. Det finns en stor andel intressebolag och där tar ju vi in ett externt underlag, en värdering, för att se att det inte finns något nedskrivningsbehov. Men den sammanfattande bedömningen är att årsredovisningen och koncernredovisningen ger en rättvisande bild av förbundets ställning och resultat och kassaflöde. Och att förvaltningsberättelsens beskrivningar också stödjer räkningarna. Och därför så tillstyrker vi att årsmötet fastställer resultat och balansräkningen för moderförbundet och koncernen. Och vi tillstyrker att resultatet disponeras så som förslaget finns i förvaltningsberättelsen. Och vi tillstyrker att styrelsens ledamöter och generalsekreteraren beviljas ansvarsfrihet för räkenskapsår 2022. Tackar vi för det och jag lämnar ordet fritt för eventuella frågor till revisorerna. Nej. Kan förbundsmötet lägga revisorernas berättelse för verksamhetsåret 2022 till handlingarna? Svaret är ja. Går vi till punkten 8, fastställande av årsredovisning för 2022 inklusive disposition av resultat. Styrelsen hemställer med revisorernas tillstyrkan att förbundsmötet fastställer det i årsredovisningen på sidorna 32-49 inklusive det på sidorna 36-39 intagna balansräkningar för koncernen respektive förbundet inklusive reserveringar till ändamålsbestämda medel specificerade i not 17 på sidan 46. Och ytterligare föredragning anser sig förbundsstyrelsen ej behöva. Jag lämnar ordet fritt med anledning av de förslag. Beslutar förbundsmötet enligt med styrelsens förslag? Svaret är ja. Beslut i anledning av disponibelt er kapital i förbundets fastställda balansräkning. Det var ett spännande ljud. Styrelsen föreslår med revisorernas tillstyrkan att till förfogande ståendes eget kapital, 218 007 kronor, som framgår av förslag på sidan 34, disponeras så att 90 000 kronor överförs i ny räkning samt att 128 008 kronor disponeras för ändamålsenliga medel enligt specificerat i not 7 på sidan 46. Beslutar förbundsmötet enligt med styrelsens förslag? Svaret är ja. Då går vi till punkten 9. Frågan om ansvarsfrihet för förbundsstyrelsen och representantskapet. Revisorerna ser revisionsberättelse på sidan 50-51 tillstyrker att styrelsen beviljas ansvarsfrihet för den tid som revisionen omfattats. Därutöver föreslås representantskapet bevilja ansvarsfrihet. Jag lämnar ordet fritt med anledning av de förslagen. Beslutar förbundsmötet enligt med förslaget och med revisorernas tillstyrkan? Svaret är ja. Får beslutet antecknas som enhälligt? Svaret är ja. 10. Då har vi fråga om principer om arvodesbestämning och de finns på baksidan av dagordning. Men jag lämnar ordet till Ingemar Hall. Jaha, och valberedningen föreslår då, och om ingen har läst det så ska jag läsa några delar ut. Vi föreslår att förbundsmötet beslutar om att beloppet som ska kunna finnas disponibelt för förbundsstyrelsens ledamöter och nämndordföranden ska vara 38 prisbasbelopp. Och sen också att förbundsmötet ger valberedningen ett uppdrag att med ledning av beslutet då att fördelningen av arvoden ska valberedningen göra. Och vi ska då fördela dem efter arbetsinsatser. Och det här står i paragraf 30. I våra stadgar. Då har ni hört förslaget. Jag lämnar ordet fritt med anledning av valberedningens förslag. Kan vi besluta i enlighet med valberedningens förslag? Svaret är ja. Då, innan vi går in på punkten 11, val av förbundsordförande, så vill generalsekreteraren göra en justering av röstlängden. Jag lämnar ordet till honom. Ja, det är så att jag har fått lite meddelande här att Mikael Torstensson från Sundsvalls DFF, han har lämnat mötet och kommer inte tillbaka. Så därför behöver vi göra en liten korrigering där utav röstlängden. Då stryker vi helt enkelt honom för röstlängden. Ja. Ja.
Ja, då har vi rapporterat det. Då ska vi gå vidare till punkten 11. Val av förbundsordförande till lika ordförande i förbundsstyrelsen för tid av 2 år då den mandattiden går ut för Karl-Erik Nilsson och lämnar över ordet till valberedningens ordförande. Och valberedningen föreslår som ordförande för Svenska fotbollsförbundet fram till 2025 Fredrik Reinfeldt. Ja, och då lämnar jag ordet fritt med anledningen av det förslaget. Tänd gärna min hand. Jag tror man... Ja, varsågod. Det är nästan så att du måste gå fram hit. Eller ta mikrofonen, kommer här. Så annars kommer väldigt få att höra. Går det bra nu då? Ja, nu går det bra. Tommy Bodin, Västerbottens fotbollsförbund. Västerbottens fotbollsförbund föreslår till ny förbundsordförande Lars-Christer Olsson. Vi anser att med hans gedigna erfarenhet av och kunskaper om både nationell och internationell fotboll är mycket lämpad för den uppgiften. Och efter att ha diskuterat saker med honom tidigare i år så är jag också väl medveten om att han har stor förståelse för elit och bredd och att man är beroende av varann för att kunna lyckas både på elit och på breddsidan. Så att vi föreslår Lars-Christer Olsson. Tack så mycket. Tack för det. Ordet är fritt. Vi har då 2 förslag. Kan vi anse debatten då som avslutad? Svaret ja. Då ska vi gå till omröstning. Och den sker digitalt och vi har provat här förut. Och då gör jag så att jag öppnar omröstningen. Och så får man rösta i paddan på de 2 förslagen. Kan vi förklara röstningen för avslutad? Svaret är ja. Och då med röstsiffrorna 143 mot 111 har mötet valt Fredrik Reinfeldt till ny ordförande för fotbollsförbundet. Då ska jag be att få gratulera Fredrik Reinfeldt till valet eller att bli ny förbundsordförande i Svenska fotbollförbundet. Överlämna en blomma och så byter vi plats vid podiet. Tack så mycket. Fotbollsvänner, distinguished guests and as we say at this time of the year, welcome to Sweden. Sorry about the weather. Får jag säga att jag är väldigt glad och hedrad och tackar för förtroendet. Får jag också och samtliga kandidaters vägnar, och det är inte alla här inne som kandiderar men rätt många, också säga att vi alla tror jag tackar för det förtroende ni har visat och tack till alla kandidater för det arbete ni har lagt och ville lägga ner och var redo att lägga ner för svensk fotboll. Jag tror vi är överens om en sak, det här har varit en lång process. Man skulle kunna säga gedigen. Men jag tror också att det ibland är bra, för då hinner också besluten verkas ut. Jag vill också särskilt rikta mig till Lars-Christer Olsson, som ju fick ett mycket stort stöd här idag. Och jag vill bygga med respekt för det mångåriga arbete för svensk och internationell fotboll som Lars-Christer Olsson har stått för och genomfört. Jag vill till er alla säga att för mig så är fotbollen en nyckel till ett bättre samhälle. Och det är stort, för vi har inte hur många nycklar som helst. När nyckeln används rätt, då blir samhället bättre. Då kommer fler människor till sin rätt. Då är det fler som får känna att jag har en plats, jag har en roll i det här samhället. Och vi värderar inte och tittar inte på alla på samma sätt.
Och låt mig säga, när vi ofta då påpekar att detta handlar om talanger, unga tjejer och killar, och så såg ni alla medaljörerna gå förbi här, så såg ni att det handlar om något mer än bara ungdomar. Det handlar om människor i alla åldrar. Det handlar om livsgärningar för svensk fotboll. Det handlar helt enkelt om hur vi skapar ett bra samhälle med alla typer av insatser. Hur vi får demokratin att fungera på riktigt. Hur vi får människor som oförtrutet med ideella insatser får det vi alla samlas för att visa vår kärlek inför, nämligen fotbollen, att fungera bättre. Jag tror, när jag har gått igenom det väldigt gedigna arbete som har gjorts, jag har tittat både på strategiarbetet och det väldigt viktiga värderingsarbete som pågår och ska fortsätta pågå i svensk fotboll, så känner jag mig hemma. Här finns alla de ord jag tror på, känner för och som jag ser som mycket viktiga. Låt mig uttrycka min glädje över att vi flera platser i stadgarna så pekar särskilt arbetet mot rasism ut. Och här är jag rent personlig i mitt engagemang för det som står där. Och låt mig säga att när man säger att man bekämpar rasism, då är det lite djupare än bara ett ord. Det är helt enkelt en utmaning som finns över hela världen, där vi har krafter som säger att människor alltså inte har samma värde. Att människor inte spelar lika stor roll. Och då är det mer än bara ordet rasism. Det är en bunt av ord som angriper det öppna samhället, demokratin. Och vi vet ju alla vi som har varit på planen eller runt på planen eller suttit på läktaren att det är precis så fotbollen ser ut. Den innehåller allt som vi vill ha mer av. Kärlek, kämpa, oväntade vinster, en och annan förlust. Men goda värden, tillit mellan människor. Men vid sidan av detta finns ju allt annat också. Hatet, våldet, hoten som många av er har fått uppleva. Det är därför det är en nyckel. Det är en nyckel till ett bättre samhälle. Men det står mitt i de utmaningar som samhället har. Och därför så är just arbetet att stå upp för allas lika värde, det är helt grundläggande för mitt engagemang och för det jag vill med svensk fotboll. Och låt mig säga till er att när man pratar ledarskap och förståelse för vad ett ordförandeskap är, och låt mig påpeka att jag satte mig alltså bredvid förbundets ekonomiskt ansvarig, så någonting har jag ju uppenbarligen fattat. Man vet vem det är man ska ha ordning på. Låt mig säga att alla goda föresatser, här gäller samma sak som vid föräldraskap. Om ni vill sätta ett gott märke och få människor att göra väl, ja, men prata inte så mycket. Sätt exemplet själv. Ledarskap börjar uppifrån med rätt beteende. Det är viktigt för mig. Det kommer vara en viktig utgångspunkt för mig i att leda och arbeta med förbundet. Och det hoppas jag att ni ska känna hur ni än valde att rösta här idag. Det är den anda jag vill sprida i fotbollsförbundet. Till alla de framgångar som vi naturligtvis hoppas på. Och jag vet hur utmaningarna ser ut. Ja, det behövs större resurser och de behöver fördelas på ett sätt så att fotbollen kan spelas över hela landet. För damer såväl som för herrar. I olika nivåer, i våra olika divisioner och i olika åldrar. Allt detta är viktigt. Att det finns anläggningar som fungerar. Det som var fotbollens lite mer sammanpressade säsong när jag var ung är ju numera någonting som vackert spelas med snö och is och ja, lite vinterväder. Och det är väl bra. Men det kräver just bättre anläggningar, bättre förutsättningar. Och jag förstår vad talangutveckling kommer och måste betyda. Vi vill se svenska framgångar. Vi vill uppmuntra alla de tjejer och killar som vill bli bättre. Att de ska känna att här finns den utvecklingsmöjligheten. Men vi ska också ta vara på vad det innebär att lära sig att vara del av ett lag. Att åstadkomma saker tillsammans. Det är kombinationen av det som svensk fotboll blir framgångsrik. Låt mig också säga, jag är lite log jag när Karl-Erik påpekade att han alltså var på Olympiastadion i Berlin 2012. Och sa att svenskarna gick hem i paus. Ja, inte alla.
Och märkligt nog så fick jag alltså samma beskrivning som Karl-Erik, så att här är någonting, för att egentligen tänker de så här, man behöver alltså inte berätta för en svensk att de ska bete sig, för de verkar ju knappt leva så att säga, utan de är ju lite, ja, det är lite tyst så att säga. Så att de förklarade ändå för mig att ja, nu ska du sitta längst fram och bara så att du har förstått det, det är så att säga en rad med 100 tyskar och så är det du. Så att det är bra om du tar det lite lugnt. Och jag klarade väl det så att säga hyggligt. De första 3 reduceringarna, men sen sprack det. Ja, det var helt omöjligt. Det är en av de finaste och lyckliga stunder jag har upplevt i svensk fotboll. Och det roliga var att ju bredvid mig märkligt nog satt ju Angela Merkel. Och när hennes vän då från Sverige hoppar upp och studsar, vilket ju var på alla sätt felaktigt beteende, så skrattar ju naturligtvis förbundskanslern, vilket tyska medier fångade på bild. Och sa att under den största katastrofen i tysk fotboll, och här skrattar förbundskanslern. Så hon förklarade för mig att min glädje blev så att säga hennes problem. Vi har gått vidare från det. Jag vill tacka er alla för allt som har varit i den här processen och allt som nu väntar. Jag hoppas jag ska motsvara ert förtroende. Tack ska ni ha. Tack för det. Då ska vi gå vidare till punkten 12. Val av 6 övriga ledamöter i förbundsstyrelsen. Vi har 3 ledamöter för en tid av 2 år och 3 ledamöter för en tid av 1 år. Mandattiden går ut för Bert Andersson, Susanne Hellström, Annika Grälls, Nina Lindström, Lena Wallgren och Simon Åström. Vi lämnar ordet till valberedningens ordförande. Ja, först ska vi då komma med en liten förklaring. Det är nämligen så att vi har under några år frångått stadgarna. Eller ni som röstberättigade har frångått stadgarna. Och därför så avgår nu hela styrelsen på ett bräde. Förra årets förbundsmöte 2022 beslutade att vi skulle införa det som man säger saxning, precis som det var förut. Så därför kommer nu halva styrelsen att väljas på 2 år och halva styrelsen på 1 år. Och då är valberedningens förslag, ordförande, att vi tar dem i 2 grupper så att vi kan kalla val 2A, 12A för de som väljs på 2 år och val 12B för de som väljs på 1 år, om det så önskas. Ja. Du tänkte inte föreslå dem. Vi kan göra så. Vi skulle dela upp det. Ja, men vi kan dela upp det 2. Ja, då gör vi så. Då kommer vi att som de som väljs på 2 år, då är det nyval av Anders Bildström. Och det är också en helt ny post. För det är alltså det beslutades också på förra förbundsmötet. Det är en gemensam post för EFD och SEF. Och han är nyval på 2 år. Från SEF, Simon Åström, 2 år. Och från Svealand, Nina Lindström. Och som vanligt så vill jag påpeka att de här nomineringarna kommer från respektive organisation. Vi tar emot namnet och läser upp dem här idag. Ja, det är klart. Då lämnar jag ordet fritt med anledning av valredningens förslag på det som har kommit att kallats 12A. Ordet är fritt. Kan vi välja dem? Svaret är ja. Då lämnar jag ordet för valberedningens 12B här då. Tänk att man har lite makt ibland. Och det är ju mitt sista, så att det är väl kul att få göra det då. På 1 år föreslår vi, eller de har nominerats av respektive organisation naturligtvis. Annika Grälls från EFD på 1 år. Bert Andersson från Götalandsdistrikten på 1 år. Och Lena Wallgren från Norrlandsdistrikten på 1 år. Och det är omval på alla de 3 personerna. Ordet är fritt med anledning av valberedningens förslag. Kan vi välja dem? Svaret är ja. Då går vi vidare till val av 2 revisorer jämte 2 revisorssuppleanter för en tid av 1 år. Minst en av revisorerna och denna suppleant ska vara revisorsnämnden auktoriserad eller godkänd revisor. Eller med ordet till valberedningens ordförande. Och valberedningen föreslår omval av Gunilla Wernerlind som är auktoriserad revisor. Och Per Jonsson som är lekmannarevisor. Jag lämnar ordet fritt med anledning av förslaget. Kan vi välja dem? Svaret är ja.
Då går vi vidare till val av två revisorssuppleanter, valberedningen. Ja, det är också omval. Och då är det personlig suppleant för Gunilla Venelin, det är Alexandra Salomonsson. Och personlig suppleant för Per Jonsson, Annette Svensson. Lennart Fritt med anledning av förslaget. Kan vi välja dem? Svaret är ja. Då ska vi gå vidare till val av ombud jämte suppleanter till Riksidrottsförbundets stämma 2023. Valberedningen. Och valberedningen föreslår att förbundsmötet uppdrar åt förbundsstyrelsen att utse fotbollens representanter till Riksidrottsstämman. Jag lämnar ordet fritt mellan det förslaget. Kan det också bli mötesbeslut? Ja. Då går vi vidare till punkt 15. Val av tre ledamöter i licensnämnden för tid av 2 år. Mandattiden går ut för Fredrik von Bottmer, Josefin Fors och Linda Vrenne. Valberedningen. Valberedningen föreslår omval av dessa tre personer. Omval på 2 år av Fredrik von Bottmer, Josefin Fors och Linda Vrenne. Lämna ordet fritt mellan det förslaget. Kan vi välja dem? Svaret är ja. Då ska vi välja 4 övriga ledamöter i disciplinnämnden för tid av 2 år. Mandattiden går ut för Anna-Karin Brodström, Kristin Persson, Anders Blomqvist och Malin Rundström. Valberedningen. Samma sak här. Vi föreslår omval på 2 år av Anna-Karin Brodström, Kristin Persson, Andreas Blomqvist och Malin Rundström. Jag lämnar ordet fritt. Kan vi välja dessa? Svaret är ja. Då ska vi välja val av viceordförande i överklagandenämnden för tid av 2 år. Och här går mandattiden gått ut för Henrik Engvall. Valberedningen föreslår omval av Henrik Engvall på 2 år. Lämnar ordet fritt med anledning av förslaget. Kan vi utse eller välja honom? Svaret är ja. Då går vi vidare till 4 ledamöter i överklagandenämnden för en tid av 2 år. Mandattiden går ut för Josefin Fröjlin, Klara Hedlund, Åsa Lönnqvist och Bo Johansson. Valberedningen. Ja, där föreslår valberedningen omval på 2 år av Klara Hedlund och Bo Johansson. Och vi föreslår nyval på 2 år av Daniel Sandberg och Helene Lott. Är det ordet fritt med det förslaget? Kan vi välja dessa? Svaret är ja. Då är det dags att välja ordförande och 5 övriga ledamöter i valberedningen. Och jag välkomnar Anders Westin från valnämnden upp på podiet. Ordet är ditt. Ja, valnämnden vill efter ett synnerligen seriöst arbete lämna följande förslag på valberedning. Till ordförande Håkan Vivesson. Ledamöter Monica Järp, Svealand. Gunilla Sparman, Norrland. Claes Olsson, Götaland. Nyval av Anna Magnusson, nominerad av EFD. Samt Dennis Andersson, SEF. Då lämnar jag ordet fritt. Ja, varsågod. Ordförande, fotbollsvänner. Tommy Andersson, Blekinge. Och det jag kommer säga här nu så tror jag att jag representerar en ganska stor del av distrikten. Svenska fotbollsförbundet har under många år haft en tradition av att det har varit en distriktsrepresentant som har varit ordförande i valberedningen. Vi tycker att det är en lämplig och rimlig fördelning av olika positioner i förbundets organ. I det här fallet valberedningens ordförande. Att den kvarstår och att det är en distriktsrepresentant som har den rollen. Därför så skulle jag vilja föreslå Jörgen Eriksson, Luleå, som ordförande i valberedningen. Och Jörgen Eriksson tror jag är av alla här inne väl känd. Ytterligare presentation är egentligen överflödig. Men några korta ord ändå. Jörgen har en synnerligen lång och gedigen erfarenhet av svensk fotboll. Egentligen över alla fält, bredd såväl som elit i olika roller
som spelare, som tränare, som styrelseordförande, ledamot etc. etc. Han är idag ordförande i IFK Luleå, tränar ett ungdomslag och är ju också hedersledamot i förbundsstyrelsen och fick för övrigt medalj här för en stund sedan också. Så vi tror att Jörgen är en person som på ett bra sätt kan hitta alla de infallsvinklar som kan vara rimliga för att vara ordförande i valberedningen i Svenska fotbollsförbundet. Och med det sagt så vill jag också betona att det då inte handlar i grunden om person, även om Jörgen är en synnerligen och den bäst skickade som vi tror för uppdraget, så handlar det inte om person utifrån det förslaget som valnämnden har lagt, utan det är också kopplat till funktionell praxis i det här fallet och som sagt var då Jörgens synnerligt goda omdöme. Så att förslag är Jörgen Eriksson, valberedningens ordförande, Svenska fotbollsförbundet. Tack. Tackar vi för det. Ordet är fritt. Ja, valnämndens ordförande. Av våra stadgar så framgår det att valnämnden ska bestå av 5 ledamöter. En från vardera landsdel och en från EFD respektive SEF. Och att ordförande ska komma från landsdel. I samma stadgar framgår vidare att valberedningen ska bestå av 6 personer. En ordförande, en från respektive landsdel, en från EFD respektive SEF. Inget sägs om att ordförande ska komma från landsdel. Det är således en skillnad mellan valnämnd och valberedning vad gäller ordförandeposten. Sen pratas det om sedvänja. När jag kom in i den här verksamheten, då hette ordföranden i valberedningen Lennart Johansson. Han kom väl knappast från distrikten. Han var UEFA-president och hade väl sin bottnar i AIK, elitfotboll. Men det var väl ingen som på den tiden vågade ha någon åsikt om det. Valnämnden har med detta att det inte har att göra med varifrån man kommer. Som grund konstaterar att ordförandeposten inte behöver rekryteras från landsdel. Var i våra stadgar det framgår att ordförande ska hämtas därifrån, som förslagställaren säger, har med andra ord inte fått stöd i våra stadgar och är således ett påhitt. Eller att man säger att det har varit sedvänja. Vi, det vill säga valnämnden, har därför i första hand tittat på ledamöter i nuvarande valberedning som av naturliga skäl har erfarenhet av valberedningsarbete inom Svenska fotbollsförbundet. Efter efterforskning, gedigen, så har valnämnden kommit fram till att Håkan Wivesson är mest lämplig att leda detta arbete. Han har god erfarenhet av Svenska fotbollsförbundets valberedningsarbete. Och med sin personliga integritet har han förstånd att som ordförande i valberedningen ta av sig SEF-kepsen, eller EFD-kepsen. Och det är ju så att vi alla som har uppdrag inom svensk fotboll ska ha som ledstjärna att vi ska inte ska representera något särintressen. För det är länge sedan vi kom överens om att lämna bypolitik och vi ska gemensamt arbeta för svensk fotbolls bästa. Det har vi ju diskuterat i 25 års tid. Så att vi tycker, vi vidhåller och det starkaste att Håkan Wivesson är mest lämpad. Tack ska du ha. Är debatten med det avslutad? Nej, där har vi en till. Mikrofon.
Tack. Så, jo. Tack. Martin Åkerman, Skåne. Jag vill börja med att säga att det är inte så att alla distrikt står bakom det här. Det vill jag också tydliggöra. Så inte det blir någon missuppfattning kring det. Och sen hade jag en fråga gällande det här. Är det så att om man väljer annan ordförande än förslaget, är det då så att hela valberedningen faller? Kan någon svara på den frågan? Jag skulle säga att svaret på den frågan är nej. Utan vi får ju ta upp dem. Vi väljer nu, eftersom det finns två förslag på ordföranden, så gör vi så att vi först ställer det under proposition. Och sen ställer vi ledamöterna under proposition. Bra. Kan vi med det anse debatten så avslutad? Svaret är ja. Och då gör vi som vi har vant oss vid nu. Vi röstar i våra paddor. Och jag förklarar röstningen för påbörjad. Är det öppnad? Saknar 3, 2. Ja. Så. Vi saknar ändå 2 röster. Vi ger dem 1 sekund. Nu har ni chansen att rösta. Annars kommer jag förklara röstningen för avslutad. Där kom de. Då förklarar jag röstningen för avslutad. Och med röstsiffrorna 164 mot 90 har Håkan Wifesson valts till ordförande för valberedningen. Och de ytterligare förslagen var ju då Monica Järp, Gunnel Sparman, Claes Olsson, Anna Magnusson och Dennis Andersson. Kan mötet utse dem till valberedning i förbundet? Svaret är ja. Då byter vi sida. Då ska vi gå vidare till val av 3 ledamöter för en tid av 2 år i valnämnden. Mandattiden går ut för Anders Westin, Britt-Marie Prim och Victoria Escobar. Landsdelarna föreslår omval på 2 år av Anders Westin, Victoria Escobar. Landsdelarna föreslår på nyval på 2 år av Johanna Lövdal. Finns det ytterligare förslag? Kan vi utse dem? Svaret är ja. Då ska vi gå vidare till punkten 21. Anmälan om det till representantskapet valda ledamöterna och suppleangerna. Under denna punkt anmäls av distriktsordförbunden och de röstberättigade föreningarna valda ordinarie ledamöter och suppleanger i förbundets representantskap. Jag lämnar över ordet till generalsekreteraren. Ja, och jag hoppas att Ludde längst bak är med mig igen, för jag tänkte att lägga upp de här på skärmen. Och om vi börjar med distrikten så står ju distrikt, det står de som är ordinarie och vilka som är suppleanter. Så jag låter den ligga på eller ligga framme här ett litet tag så, och så räcker ni upp handen om det är någon korrigering ni ser. Eller någon som vill ändra. Ja. För Smålands del där så skulle jag vilja ändra på, jag är ju uppsatt som suppleant, men Småland vill ändra på det så att det är Peter Stefansson. Småland vill alltså ha Peter Stefansson istället, jag säger det eftersom mikrofonen inte var på. Okej, några fler justeringar? Nej. Kan vi? Nej. Vi rullar vidare så ja. Tar vi Allsvenskan och Superettan. Så vi rullar ner och Åbo Stam, Allsvenskan och Elitettan. Så räcker ni upp handen här också om det är någon korrigering. Nej. Kan vi då
fastställa sammanställningen av representantskapet i enlighet med den här uppräkningen och justeringen? Svaret är ja. Då går vi vidare till punkten 22, fastställande av verksamhetsplan för 2023. Förbundsstyrelsens förslag till verksamhetsplan finns på sidan 54 i verksamhetsberättelsen. Generalsekreterare. Just. Då ska vi se, jag är med där, och så ska vi se om jag får fram en bild också till att börja med. Jag föredrar ju både verksamhetsplan och budget på en och samma gång faktiskt. Och det här framgår ju också av verksamhetsberättelsen om ni tittar på sidan 52, 53 och 54. Och utgångspunkten för vår verksamhetsplan och budget, den är ganska enkel. Det handlar om att ha framtidsfrågor, framtidsfokus, och att vi fortsätter jobba för att utveckla svensk fotboll och göra den ännu bättre. Och jag konstaterar bara, när man går igenom verksamhetsplanen så har vi faktiskt ett 80-tal olika initiativ. Och det blir ett väldigt långt möte om jag ska gå igenom alla här. Så jag har valt ut några stycken som jag tänkte att vi skulle ta. Och jag ska passa på också, om vi tittar på det här, att ge er en faktabaserad bild av hur svensk fotboll mår, hur vi uppfattas och vilka attityder som finns till våran omfattande verksamhet. Det finns nog inget som man kan tycka så mycket om som man kan tycka om fotboll. Och så ska det ju vara. Det hör ju liksom till fotbollen, känslor, åsikter. Samtidigt är det ju oerhört viktigt att när vi baserar slutsatser och analyser, att vi gör det på fakta, inte på gissningar, kanske allmänt tyckande eller kanske någon rubrik som förekommer i något sammanhang. Utan kloka beslut fattas på bra underlag och att vi agerar så ansvarsfullt som vi bara kan. Övergripande när vi tittar på verksamhetsplan så handlar det om att vi ska säkerställa en effektiv struktur för att utveckla och samordna och administrera. Det handlar om fotboll, futsal, beachsoccer, e-fotboll. Och vi ser även över förutsättningar för att jobba med parasporten på ett mycket bättre sätt än vi gjort tidigare. Att vi jobbar för att möjliggöra bästa möjliga förutsättningar för våra föreningar, spelare, ledare och domare att utvecklas. Att vi verkar för att alla ska få chansen och delta utifrån egna ambitioner och den nivån man vill vara på. Att vi stärker fotbollens position och är pådrivande också för ett jämställt och integrerat Sverige. Fotboll är så mycket mer än det som sker innanför planen. Vi ska också verka aktivt och vara aktiva internationellt för medlemmar som FIFA, UEFA, men också nationellt när vi tittar att vi ska vara aktiva inom RF, SOK och SISU idrottsutbildarna. Några initiativ som jag tänkte titta så att vi ska ta igenom ändå. En sak är hållbarhetsstrategin. Det är tydligt att hållbarhet är viktigt för fotbollen. Och det är inte bara på grund av de effekter som själva sporten, själva idrotten fotboll gör och har på människor utan miljön. Utan också tack vare det enorma inflytande vi har på miljontals supportrar, föräldrar och andra som hänger runt fotbollen eller engagerar sig. Vi märker att förväntningarna också de ökar markant på oss och vårt sammanhang blir allt mer komplext. Men vi måste hela tiden utgå från att vi är ett fotbollförbund, inte något annat. Jätteviktigt. Så med utgångspunkten från en bra fotboll kan vi också ta ett större ansvar. Vi har jobbat med hållbarhet under en lång tid. Och det är något vi sett under arbetets gång, att vi har en väldigt stabil grund att stå på. Vi ser, vi tar en del initiativ. Ett exempelvis är energiinitiativet. Det är det vi gör ihop med våra partners. Och här ser vi ett exempel att när vi tar de här initiativen, gör det med några partners, så får vi effekt också. Och i det här fallet i form av minskad energianvändning. Vi har förutom det en hel del andra satsningar som ska ge ökade möjligheter som alla kan vara med i vår fotbollsverksamhet. Vi håller på att uppdatera hållbarhetsstrategin och det arbetet räknar vi med att det ska vara klart nu i sommar. Vi samlar också väldigt mycket av det vi gör under något vi kallar våra upprop. Vi driver idag otroligt många initiativ tillsammans med partners och även potentiellt blivande partners.
Vi har samlat tre viktiga områden under rubriken Våra upprop. Ett som handlar om att vi vet att barn som rör på sig, de mår mycket bättre. Och de presterar bättre. Inte bara på fotbollsplan, utan kanske i skolan också. Och alla barn tycker vi har rätt till en god hälsa och att få röra sig med en fotboll. Så det har vi samlat under vi säkrar ungas hälsa. Vi vet också att flickor och tjejer, kvinnor, behöver synas mer inom fotbollen. Och för att kunna skapa ett mer jämställt samhälle. Det har vi också samlat under en rubrik. Vi skapar fler kvinnliga förebilder. Ett tredje upprop vi driver är för att bidra till ett öppnare samhälle. Men jag tänkte stanna lite grann vid det vi ser under vi skapar kvinnliga förebilder. Då har vi ett initiativ som heter Alla dagar. Jag vet inte om några utav oss var på Friends igår. Någon kanske också gick in på toaletten. Det här handlar om en jätteviktig fråga. Vi vill lyfta frågan om menstruation och fotboll. Vi vill ta bort den här tabun som finns och skapa mer kunskap. Det handlar om föreningar, tränare, spelare. Och det har vi samlat under alla dagar. Med det här initiativet vill vi, som vi gör tillsammans med Svenska Spel, ge alla tjejer rätt förutsättning att spela fotboll. Och det ska ju gälla alla dagar, inte bara vissa dagar. Så om ni besökte någon toalett igår i varje fall så såg ni det här budskapet. Ett jätteviktigt och bra initiativ och upprop som vi jobbar med. Nationellt fotbollscenter har ni hört talas om, några stycken i varje fall. Vad är det som händer? Ja, det är så här. Vi ser ett stort behov av att etablera ett nationellt fotbollscenter. Vi är en av de få nationer som inte har det. Syftet är att vi vill samla träning för landslag, utbildning av spelare, tränare, domare under ett och samma tak. Att det kan ge oss inspiration och framförallt en hållbar utveckling för fotbollen. Vi är övertygade om att det här fotbollscentret, det skulle kunna förbättra också kompetensförsörjningen och fungera också som ett samlingspunkt för svensk fotboll. En del tycker att det här tar väldigt lång tid att få det på plats. Det tycker vi också. Vi skulle gärna haft det redan på plats. Men verkligheten är ju ibland rätt orättvis och krass. Och det är liksom inte så. Vi behöver ungefär 10-15 hektar. Och det är ju så att det ligger inte det någonstans att vänta på oss här i centrala Stockholm. Och när vi har tittat på någonstans, det är ju inte så att alltid en fotbollsplan är det som ger bäst avkastning om man tittar på en sån här yta. Så det vi gör nu, vi håller på och tittar på det här. Och vi har idag en dialog med Upplands-Bro kommun. Där vi har också där vi ser över det. Det vi konstaterar också, det är att en investering i ett sånt här fotbollscenter någonstans mellan 800 miljoner till 1 miljard, det är vad det skulle kosta. Så det är också en liten nöt för oss att knäcka. Men det är så att det pågår en förstudie och det gör vi under våren. Och det är för att klargöra de förutsättningar, de behov som finns och om det finns några alternativa lösningar. Går det här bra, då kommer vi in i en detaljplaneringsfas. Och den kommer inledas under hösten och den tar ungefär 2 år. Och därefter kan man påbörja någon form av konstruktionsfas då. Och då är vi framme 2028. Så det är statusen när det gäller nationellt fotbollscenter. Ett annat initiativ heter Reboot. Och Reboot Football for Jobs, det startades 2020. Och det gjorde vi i samarbete med ESF-rådet. Vi fick väldigt bra resurser för det här då. Har verkat på 4 orter, Göteborg, Motala, Norrköping och Umeå. Och gemensamt för de här orterna, det är ju att de har utsatta idrottssvaga områden. Där det finns särskilda behov, där vi behöver stötta på ett bra sätt. Och det här projekten, de har främst riktat sig till unga utan sysselsättning. Och målsättningen var att de ska komma närmare eller också komma in på arbetsmarknaden. Och det har fungerat väldigt, väldigt bra. Och ambitionen nu framåt är att det här ska utökas och finnas på fler platser. Jag vet att det finns projektansökningar som är inlämnade. Vi har Linköping, Örebro. Och så sent som här, de senaste dagarna i veckan, så fick vi ett otroligt positivt besked av Göteborg som går in med x antal miljoner under de närmaste 3 åren. Så jag tänkte, jag visar en liten film om det här också. Min
innan jag kom till Reboot, så då gick jag bara hemma. Så jag har inte gjort så mycket annars. Reboot är ju en möjlighet för dig som vill ha en alternativ utbildning, som brinner för idrott eller kanske älskar fotboll, men också kanske intresserad och nyfiken på ledarskap. Har man möjligheten, ta chansen. Alltså, det är så grymt projekt med så grymma möjligheter för att utvecklas som person. Ja, jag kommer glad efter att jag gjort den här utbildningen. Om du vill så finns vi här för dig. Det känns som det blir bättre och bättre för varje dag. Bra, ska komma in på lite siffror också, men det mesta står ju faktiskt i verksamhetsberättelsen. Men några saker som är otroligt viktigt. Ja, vi vet ju om hur det ser ut i vårt samhälle med konjunktur. Svårt att hålla intäkter. Vi vet att kostnaderna sticker iväg. Vi vet också när vi tittar på saker och ting att ja, det statliga stödet till våra ungdomar, att det finns en takregel. Men vi klarar av att hantera det också. För alternativet hade varit så mycket sämre faktiskt. Vi ser att våra evenemangsintäkter, jag tror jag tar nästa bild. Ja, vi ska ta den där tror jag först. Vi ser att våra evenemangsintäkter, när vi tittar på det, otroligt viktigt för oss. Vårt herrlandslag, vi tror i år 52 miljoner, damlandslaget 7 miljoner. Vi ser UEFA-bidragen jätteviktiga för oss. Och det är främst kopplat till herrlandslagets spel då, naturligtvis. Så ser det ut, det är ungefär 200 miljoner. Och vi har en viktig post som kommer från våra partners på 190 miljoner. En viktig del som vi fick reda på tidigare här också när det gäller kommande VM. Det här är prispengarna jag pratar i US dollar som på uppgår till 110 miljoner US dollar. Lägger vi på sen förberedelse och annat, då är det som Mattias pratar om, då är det betydligt mycket mer, uppåt 160 miljoner US dollar. Så att vi ser den här stegringen och hur vi ser hur det har utvecklats från 2015, så är det otroligt bra och välkommet. Och vi ser den här resan och vi ska fortsätta den på ett bra sätt. Så det känns otroligt bra när vi ser och de förberedelser och det vi ska. Sen handlar det om att vi presterar mästerskapen också för att få ta del av de här pengarna. Så det känns väldigt bra. Tittar vi på kostnadssidan. Ja, en stor del naturligtvis. Vi är en tjänsteverksamhet. Personalkostnader är en viktig del. Men det är också otroligt, det är liksom en förutsättning. För vi kan ha planer och strategier i all ära, men i slutändan är det helt värdelöst om det inte genomförs. Och då krävs det faktiskt lite människokraft. Andra saker vi tittar, förberedelser som gäller då inför VM. Och damverksamheten i år, 85 miljoner. Herrlandslaget, 41 miljoner. Så ser budgeten ut. Och annars ser vi en hel del är kopplat till vår utbildning, hur vi utbildar helt enkelt runt om i fotbollen. Den här, ibland är det ju så här också att vi pratar om att ja, vi är för många. Och framförallt, ibland är det så att vi är för många i Solna. Så kan det vara. Och så här ser det faktiskt ut över tid om vi jämför personalkostnader med och tittar i förhållande till de intäkter vi får. 2014 var det 34% om vi sätter det, och 2023 så ligger vi på 30%. Det krävs otroligt mycket mer idag. Vi har startat otroligt mycket mer initiativ. Icke förty att vi ska jobba med den och se hur vi kan bli effektivare. Men det är bra att ha med sig de här perspektiven ibland när vi pratar. Och naturligtvis varierar det här lite grann utifrån om vi får mästerskapsersättningar. Då kan det se lite annorlunda ut och så vidare. Men den trenden över tid, det är ändå att den går ner i förhållande om vi ser till våra intäkter. Ändamålsbestämda medel har vi också. Vi har budgeterat för att använda ungefär 40 miljoner utav våra ändamålsbestämda medel. Vi konstaterar när Kjell gick igenom tidigare att vi har betydligt större ambitioner när vi budgeterar än vad vi klarar av att genomföra många gånger. Vi vill väldigt mycket, så vi brukar inte använda allting. Men en del som jag vill bara lyfta här, det är exempelvis arenaägandet. Ja, det ligger där. Det är 7 miljoner per år. Så det är vad vi har där. Kort om partners och våra intäkter. Otroligt två viktiga
samarbetsavtal som har förlängt. Fram till 2028 har vi ett avtal med Svenska Spel, långvarigt. Och fram till 2030 har vi ett avtal med Adidas. Jätteviktigt för vår verksamhet. Känns otroligt bra att vi har dem. Vi ser också utvecklingen över tid. Naturligtvis, vi hade en pandemi. Men vi har ökat från ungefär 130 miljoner brutto. Så vi är uppe på 190 miljoner när vi tittar på budgeten under 2023. Så jag är helt övertygad om att den som tar över mitt jobb kommer spränga 200 miljoners vallen ganska snart. Det tycker jag man borde budgetera för redan nu. Men vi ser nettot gå ner lite grann. Och det finns så här, i mästerskap då är det så också att rättigheterna utnyttjas betydligt mycket mer. Det är ett mästerskap, man ser man utnyttjar de rättigheterna. Så det är därför vi ser ett litet netto gå ner. Och en del kostnader, resor och annat som går upp också. Så därför går nettot ner lite grann. Min fotboll har fungerat otroligt bra. Tittar vi på den. Syftet vet vi om, öka intresset, kunna visa de här matcherna. Vi är snart uppe på 600 000 användare. Vi betalat ut nästan 5 miljoner till förbunden. Och när vi startade det här 2020 så hade vi en intäkt på 4,5 miljoner. Nu har vi en budget som ligger på ungefär 13 miljoner. Så det går åt rätt håll det också. Jag tänkte ta några ord om fotbollstempen också. Passa på nu när mitt sista möte så här. Ta lite grann. Men det här är ganska viktiga saker. Det här är fakta. Och det är vad vi gör tillsammans i fotbollen, hur vi uppfattas. Vi följer det här löpande genom fotbollstempen och ställer ett antal frågor. Och 78% i målgruppen, det finns ju faktiskt några som inte är intresserade, som inte är i vår målgrupp, som inte är intresserade av fotboll. Men de någonstans när vi tittar på det, de instämmer i påståendet att vi bidrar till att skapa drömmar hos barn och unga. Och då kan man ju tro att det är 22% som tycker, nej, de gillar inte det här. Men riktigt så är det inte. Det är en del som faktiskt inte har någon uppfattning. Och det är bara 4%. Så det här är otroligt viktigt när man drar slutsatser och veta. För det är så lätt att man drar fel slutsatser. Otroligt bra. Så det är ett kvitto på att vi gör väldigt många bra saker i svensk fotboll. Några andra saker. Vi har tittat på det här med föräldrar. Det känner vi oss till, va? Kan vara lite överengagerade ibland. Tittar vi på det. Ja, föräldrarna upplever. Man upplever att barns fotbollsutövare bidrar till en positiv effekt på det fysiska välmåendet. Man upplever att barnens fotbollsutövare har en positiv effekt på psykiska välmåendet. Både fysiska och psykiska. Och att vi bidrar till att det minskar risken att man hamnar i negativa sociala miljöer. Och likadant här. Ja, det finns några stycken som inte håller med. Men väldigt, väldigt mycket vi gör är bra i det här. Så det tycker jag alla ska ta med sig när vi tittar på de här sakerna. Vi vet också, vi var inne på det, vi jobbar aktivt mot rasismen, aktivt för att motverka diskriminering och aktivt för ökad jämställdhet. Det görs väldigt, väldigt mycket bra ute i fotbollsrörelsen och det går fram, vi når ut med de här sakerna. Lite kort om A-landslagen. Här i landslaget, ja, vi kan konstatera inte ett bra resultat igår. Men vi har en stabil utveckling över tid i intresset hos målgrupp. Och det är bara, det är ganska få faktiskt som inte säger sig att de följer herrarna. Så det är en viktig del också. Och vi ser faktiskt igår, vi hade 49 296. Vi slog faktiskt publiksiffran som vi hade mot Tjeckien i playoff. Och i snitt, efter restriktionerna släpptes, så hade vi 38 000. Har vi 38 000 i snitt efter det. Blir lite mindre nu på måndag. Men sånt här hänger ihop naturligtvis med lag vi möter, avsparkstid och matchdag. Sådana saker påverkar. Tittar vi på damlandslaget så ser det ut så här. Över tid från 2016 så har intresset ökat markant. Så det är jätteviktigt. Och vi ser under mästerskapen hur många som följer de här mästerskapen. Så en otroligt stark trend att följa damlandslaget. Vi ser också här, vi hade publikrekord, det vet ni om. Vi spelade mot Brasilien 2022 och idag har vi ett snitt på över 10 000 när vi ser vårt damlandslag. Otroligt bra, har vi jobbat mycket med. En sak som däremot kanske inte hänger med riktigt lika mycket. Det är den här. Det här är hur
våra tv-rättigheter värderas. Det här är per match. Så ser tårtan ut så här. Det gula är hur man värderar vår dag eller vårt här i landslag. Och den blåa lilla skärvan, det är de pengar vi får in när det gäller damlandslaget. Det här tycker vi det borde ändras på något sätt. Och vi jobbar med de här sakerna. Vi är glada ändå. För från 2025, då kommer vi ha ett nytt tv-avtal. Utan att avslöja några summor så ökar det markant. Fortfarande kommer det vara väldigt mycket gult, men det går åt rätt håll. Vi jobbar stenhårt för att man också ska vilja investera i de här tv-rättigheterna. Otroligt viktigt. Jag tänkte sen ta något ord. Det här tycker jag är väldigt viktigt. Det handlar om vår arbetsmiljö. Det här är ett område som åtminstone jag har uppmärksammat att det förekommer en del åsikter om. Hur är arbetsmiljön på Svenska Fotbollförbundet? Så jag tycker alla här inne, kanske inte bara inom fotbollen, ska vara uppmärksamma nu och lyssna på det här. För det finns en del att ta till sig. Den kanske allra viktigaste och mest grundläggande förutsättningen för vår verksamhet, det är våra medarbetare, det är humankapitalet. För det är de som ser till att saker och ting händer. För i slutändan är det genomförandet som räknas. Och att vi har en bra arbetsmiljö där alla medarbetare trivs, mår bra, att man har förutsättningar för att prestera, det är jätteviktigt. Så att jobba med det här och säkerställa det, det är ett väldigt prioriterat område för mig och mina medarbetare. Vi följer det här över tid och tittar på hur den utvecklas så vi vet vad som fungerar, vad som är bra och även det som inte fungerar, vad behöver åtgärdas. Och återigen, man ska grunda sin analys och plan på en så sann bild som möjligt av verkligheten. Och det betyder, om man vill ge en rättvis bild, då bör man väga in olika perspektiv och relevanta uppgifter. Både positiva och negativa. Om vi bara uppmärksammar det som är bra, då kommer vi till slut få en verksamhet som blir sämre. För då stagnerar den, och man bara fokuserar på det. Och det vill vi inte. Omvänt, om man bara väljer ut några få enskilda saker och uppgifter som inte fungerar och fokuserar på problemen, ja då bortser man ju å andra sidan från allt annat som fungerar. Och då skapar man vad jag kallar en falsk bild av verkligheten. Och dessvärre har jag i varje fall sett något exempel på det. Jag ska visa er lite grann hur vi uppfattas. Vi mäter det här löpande. Det här är vår senaste medarbetarundersökning, gjord i början på året. Det är en skala 0-10. Det röda betyder inte bra. Åtgärd behöver göras. Det gula, ja, det är också om man tittar på saker och ting. Men det är ingen katastrof, om ni förstår vad jag menar. Och det gröna, det är väldigt bra. Det här är några exempel utav saker och ting. Det handlar om längst till vänster. Har jag förutsättningar för att kunna utföra mina arbetsuppgifter? Har jag rätt kompetens? Har jag befogenheter? Jätteviktigt. Har man ansvar? Ska man ha mandat? Den tredje, upplever jag att min närmsta chef har förtroende för mig? Arbetsbelastning. Är man respekterad av sin chef? Respekterad av kollegor? Vågar jag säga till när jag har en avvikande åsikt? Vågar jag säga till när det är något jag inte förstår? Trivs jag med mina arbetsuppgifter och med mina kollegor? Så här blev resultatet. Vi ser att det finns saker som faktiskt fungerar väldigt bra. Om vi ser på det här objektivt och väger in alla saker som man ska göra. Arbetsbelastningen, ja, den är lite. Och det hänger ihop med faktiskt den här passionen som finns hos alla medarbetare. Som handlar om helt enkelt, är jag på jobbet eller är jag på fritiden? Den behöver vi jobba en del med naturligtvis. Men jag vågar påstå att det ser okej ut. Ett annat sätt att mäta det här på,
Ett vedertaget begrepp, EMPS, det är hur sannolikt kommer du eller skulle du rekommendera SVF som arbetsgivare till en vän? Man får en skala från minus 100 till plus 100. Allt över noll är bra. Jag vet branscher, ingen nämnd, ingen glömd, där man ligger under noll. Alla här inne jobbar kanske på något ställe. Ni mäter säkert EMPS. Och så ser det ut. En väldigt tuff skala. Man tittar bara, de som svarat 10, 9 på en 11-gradig skala. De är ambassadörer. Finns ett litet gult fält. Och sen har vi från 6 och neråt. Det är de som kallas för kritiker. Vi hade 22 senast 2022. Vi har gjort en ny sån här att titta på. Och vi har 37. Det är i alla fall för mig ett bevis på att någonting fungerar. Avslutningsvis tänkte jag bara visa två saker. Den ena är, det här är en ganska bra fråga. Gillar jag mitt jobb? Ja, faktiskt. Det är väldigt många som åker till Svenska Fotbollförbundet för att de gillar sitt jobb. Och det är jag jätteglad över. Avslutningsvis, ett initiativ som kommer varje år. Och det handlar om fotbollsskolan. Vi håller på med en massa nya initiativ. Men det här är någonting väldigt enkelt. Som betyder jättemycket för många. Så jag vill bara tacka alla er som ser till att det här fungerar. Alla föreningar, alla ideella ledare, ungdomsledare. Så jag tänkte avsluta. För när jag ser den här lilla filmen så får åtminstone jag lite sommarkänsla. Jag tänker på sommaren, ser jag soliga sköna dagar som aldrig tar slut. Jag leker och har kul med mina kompisar hela tiden. Jag springer över nyklippt gräs. Det luktar så gott. Och så tänker jag på den där pirriga känslan. När jag vet. Snart är det fotbollsskola. Äntligen är vi på väg. Tackar vi för den föredragningen och då lämnar jag ordet fritt. Och då ställer jag frågan om 2023 års verksamhetsplan kan fastställas. Ja. Och då ska vi fastställa budget för 2023. Förbundsstyrelsens förslag till budget för tiden 1 januari till 31 december återfinns på sidan 53 i verksamhetsberättelsen. Och jag lämnar ordet till generalsekreteraren för att kommentera budget 2023. Ja. Jag lämnar ordet fritt med anledningen av budgeten. Kan vi fastställa den? Ja. Riktpunkt för styrelsens arbete. Då ska vi gå till 24, behandling av förbundsstyrelsens förslag. Förbundsstyrelsen har i år tre olika förslag ställda till årsmötet. Det handlar om en ny lydelse av stadgarna, ett förslag till ny strategi för svensk fotboll och en slutrapport och ett förslag kopplat till projektet för ökad samverkan. Först behandlas frågan om justering av stadgarna och lämnar för därför ordet till förbundets chefjurist Tobias Tibell. Tack för det. Och förslaget i dess helhet är utskickat inför mötet tillsammans med möteshandlingarna. Vi har hört Karl-Erik yrka bifall till styrelsens förslag. Så att jag kommer bara ge några korta nedslag i de mer substantiella förändringsförslagen som finns utskickade. Den första föreslagna justeringen är i paragraf nummer 1 som handlar om att e-fotboll föreslås läggas till som en av de fotbollsidrotter som sorterar under SVFFs verksamhetsområde. Och det speglar verkligheten med Svenska e-kuppen, landslagsverksamhet och så vidare. Den andra punkten handlar om ett förslag om att möjliggöra att neka de föreningar som skulle
kunna befaras i samband med ansökan om medlemskap i Svenska fotbollförbundet inte komma att efterfölja de regler som vi gemensamt har beslutat om ska gälla inom svensk fotboll. Det är ett förslag som speglar också Riksidrottsstyrelsens förslag inför riksidrottsmötet senare i vår. Ett förslag i den delen som en ändring i RFs stadgar. Punkten nummer tre är ett förslag om att valberedningen istället för förbundsstyrelsen ska vara det organ som föreslår röstlängden inför årsmötet. Det är som bekant årsmötet som fastställer det, men förslaget föreslås att komma från valberedningen framöver. Vidare så försöker vi modernisera oss lite och skicka ut möteshandlingarna till förbundsmötet digitalt eller möjliggöra det framöver för att undvika postgång och annat och mycket tryckeriarbete. I övrigt så föreslås det en begränsning i vem som kan vara representantskapsledamot. Redan idag finns det ett hinder för förbundsstyrelsens ledamöter att vara representantskapsledamöter. Det föreslås här att den begränsningen ska omfatta också ett antal andra årsmötesorgan som har att tillämpa fotbollens regler. Vi sorterar alltså ut den lagstiftande delen av svensk fotboll i form av representantskapsmötet och den tillämpande delen i form av de här årsmötesorganen. Och i övrigt en del redaktionella justeringar, men de framgår av förslaget och inget som jag tänkte ta tid här för att redogöra. Tack så mycket. Då lämnar jag ordet fritt med anledning av förslaget. Beslutar förbundsmötet i enlighet med förbundsstyrelsens förslag om att justera stadgarna? Ja. Svaret är ja. Då tar vi nästa punkt på agendan som handlar om en ny strategi för svensk fotboll. Frågan har beretts i rörelsen via rådslag, dialoger och remisser. Jag lämnar ordet till förbundsstyrelsens Nina Lindström. Varsågod. Tack så mycket. Vill börja med att tacka för fortsatt förtroende. En ny strategi för svensk fotboll hade ju faktiskt Karl-Erik med i sitt anförande också. Så att ni har ju hört lite grann bakgrunden på hur vi har gjort processen med att ta fram den nya strategin. Den ser lite annorlunda ut mot tidigare. Vi har valt att dela upp den så att vi ska känna att vi kommer närmare våra medlemmar, närmare våra föreningar. Och utifrån det bena upp det i fyra spår kan man säga. Ni ser dem här. Jag vet inte om det är så tydligt att se det som står i gult. Men det är våra föreningar. Det är våra spelare. Vi har våra ledare. Och vi har våra resurser. De här sen har i sin tur fått sina förändringsresor på hur vi ska få fram en strategi där vi kan bli framgångsrika. Och att vi framförallt har, om man nu tittar på våra spelare, trygga miljöer på våra spelare. Och att vi ska vara attraktiva för alla. Jag kommer inte gå igenom alla punkter så djupt. Men tittar man på våra resurser så har vi pratat väldigt mycket om det här med att vi ska ha ändamålsenliga anläggningar bland annat. Men tittar man på våra vision och våra målbilder så är de i stort sett de samma som vi haft tidigare. Vi vill att det ska vara så många som möjligt och så länge som möjligt. Och vi vill ha en spelarutbildning i världsklass. Och har vi en spelarutbildning i världsklass, ja men då får vi förhoppningsvis elit och bra framgångar på våra A-lag. En ytterligare förändring på den sista meningen är att de mest engagerade idrotterna i landet. Tidigare har det bara varit idrotten, men vi har ju flera under vårt paraply i fotbollen. Strategin i sig sträcker sig ända till 2035 och den är ju väldigt övergripande. Vi kommer att fortsätta arbetet, precis som Karl-Erik nämnde också, att bena ner det här sen i verksamhetsinriktningar där vi då går på en fyraårsperiod istället. Komprimera det lite grann så att vi kan titta lite kortsiktigare framåt för att få tydligare mål. Och sen ska vi såklart ner på vår egen verksamhet och göra verksamhetsplaner. Så det är av att strategin i sig är så pass stor och lång. Vi ristar den inte i sten, märker vi under resans gång att här kan vi höja ribban eller vi behöver backa lite. Ja, men då gör vi det i så fall. Men den stora visionen är till 2035. Så vi föreslår förbundsmötet att fastställa den nya strategin för svensk fotboll. Då lämnar jag ordet fritt med anledning av det förslaget. Kan det också bli förbundsmötets beslut att fastställa strategin? Ja. Svaret är ja.
Då, som tredje punkt behandlas det nationella projektet om ökad samverkan som föreslås gå över till en regional utveckling av förbundet. Jag lämnar över ordet till förbundsstyrelsens Bert Andersson. Fotbollskamrater, tack för visat förtroende. Tack för möjlighet till omval. Jag är stolt och glad. Ökad samverkan är ju ett projekt som vi startade 2019. Projektet Ökad samverkan har sedan starten haft ett syfte att utveckla och effektivisera svensk fotboll. Väldigt glädjande att 11 distrikt idag har tagit fram projektplaner som har sikte på framtida samverkan eller samgående i form av utbyte mellan distrikten. Ytterligare 9 distrikt är med i ett så kallat processstöd och arbetar också i ökad samverkans anda. Jag tänker inte gå in i den här bilden. Jag tror först att ni halva gänget har svårt att se den där bakifrån. Utan jag konstaterar då att ökad samverkan har varit grundligt och framgångsrikt. Men nu är det dags att byta fot. Och därför så föreslår förbundsstyrelsen att ni ska godkänna den här rapporten som ni just har hört. Att ökad samverkan som nationellt projekt därmed avslutas. Och att regional förbundsutvecklande samverkan genomförs i projektform i enlighet med de förslagna formerna. Och detta arbetet föreslår vi återrapporteras på årsmötet 2024. Slut. Jag lämnar ordet fritt med anledning av förslaget. Ja. Ska vi ha en mikrofon bara? Kommer om en sekund. Den är på väg. Om. Bra. Tack. Lars Ekholm, Stockholms fotbollsförbund. En del av det här samverkansprojektet, du har kommit inte in på det, Bert, det är möjligt att du kommer in på det, men en del avser den här utredningen om röstetal och demokratifrågor i svensk fotboll. Jag tar det nu, det jag liksom anförde, så får du väl svara på det i sådana fall. Men där har vi, det har skett en utredning under hösten som leddes av förträfflig Lasse Helmersson, och där förbund eller distrikten fick inkomma med synpunkter på de röstetal som vi utifrån den motion vi hade ställt på förra årsmötet. 7 distrikt svarade tyvärr inte. Jag vet inte, vi vet inte vad de andra distrikten svarade. De var i alla fall negativa till att ändra på det. Men i den här utredningen så föreslog vi att åtminstone skulle man tillsätta en grupp som skulle titta på de här sakerna så vi vet varför vi har de här röstetalsfördelningen som vi har. Den grundar sig tillbaka till 70-talet någon gång, kom fram, 70-talet någon gång, och den har ändrats ett par omgångar under 90-talet. Men det är lite oklart vad motivet är att det ser ut så här som det gör. Både här och på vårt repskap och även på distriktens årsmöten och distriktens repskap. Och när vi nu pratar om värdegrund och alla lika värde, så tycker vi det skulle vara sunt att vi också går igenom de demokratiska principerna och grunderna för det, så vi vet var vi står och vi har en robust demokrati. För att den framhåller också väldigt mycket och den är viktig för oss. Så därför så är vårt förslag att vi till styrelsen får ett uppdrag att tillsätta en arbetsgrupp, och att vi sen kan det utmynna i att vi kan sitta med varandra och prata om det här. Tack. Bert? Ja, jag ska ju inte som enskild ledamot varken bejaka eller så, men ett förslag är att vi lyssnar på Lars, att vi tar med oss det till dagens styrelsemöte som efterföljer det här mötet, och så kommer vi med ett som alltid klokt svar. Det är mitt förslag. Bakgrunden var ju precis som du sa, det fanns ju väldigt lite önskemål hos distrikten till en förändring, och det har väl varit ledstjärna för förbundsstyrelsen. Men visst kan vi massera frågan en vända till. Slut. Tack så mycket. Och jag tittar på det, Lars, nu. Jag uppfattade som att du hade ett medskick till den kommande förbundsstyrelsen och inte ett förslag till förbundsmötet. Har jag förstått det rätt då? Ja, jag är nöjd med att vi gör det här.
Han svarade jakande och sa att han var nöjd med Berts svar, så för det som inte han inte får mikrofonen. Gott att vi är överens, Lasse. Då, tack så mycket. Finns det bara ett förslag till beslut och därför undrar jag om förbundsmötet kan godkänna förslaget om ökad samverkan och regional förbundsutveckling. Svaret är ja. Då ska vi gå vidare till punkten 25 på dagordningen, nämligen behandling av motioner som har inkommit i rätt tid. Och då kommer in 5 motioner till förbundsmötet 2023. Den första från distrikten i Svealand rörande omfördelning av återstartsstöd 3. Andra motioner från distrikten i Svealand rörande IT-resurser och digitalisering. Sen är det från Västerbotten rörande riktlinjer till representation i länder som kränker mänskliga rättigheter. Fjärde från Stockholms fotbollsförbund som rör beslutsform för ett eventuellt beslut om att införa VAR i svensk fotboll. Och den femte avslutande motionen kommer från Göteborg FF som rör en omfördelning av de kommersiella rättigheterna och tillgångarna i svensk fotboll. Föreslagen hantering av motionerna föredras separat och i tur och ordning av representanter för förbundsstyrelsen. För den första motionen från distriktet i Svealand lämnar jag ordet till SVS vice ordförande Bert Andersson. Varsågod igen. Och vi tar nästa bild här. Ja, då hade jag den i rätt ordning. Jag var lite orolig. IT-utveckling är extremt viktigt. Förbundsstyrelsen har avsatt 3x5 miljoner för det här projektet. Jämnt fördelat 2022, 2023, 2024. Jag tror mig veta att bakgrunden till motionen är den att vi hade svårt att komma igång 2022. Det handlar om svårigheter att få tag i rätt kompetens. Vi sökte såväl anställningsmöjligheter som konsultmöjligheter. Jag ska också konstatera att förbundsstyrelsen delar i allt väsentligt motionärernas åsikt. Tillräckliga medel har tillförts såväl 2022 som fram till 2024. Och huvudskälet som sagt var till att vi inte lyckades, vilket erkänns här och nu under 2022, är helt enkelt resursbrist. Det kommer signaler från IT-pojkarna och flickorna på förbundet att vi nu har full fart och gott om resurser. Så det finns goda möjligheter att uppnå det som motionärerna önskas. Slut. Ni har hört förslaget från förbundsstyrelsen, även ordet fritt. Kan det också bli förbundsförslag? Svaret är ja. Tar vi den andra motionen från Svealand rörande fördelning av återstadsstöd. Bert igen. Det är hemskt att behöva säga det, men det låter som vi är överens igen, Svealand och förbundsstyrelsen. Det handlar ju om det så kallade återstartsstödet. Önskemålet motionen stipulerar är ytterligare 10 miljoner av de pengar som SVFF har erhållit ska föras till distriktens verksamhet. Vårt svar via budgeten är att vi för oräknat och rakt av 7,5 miljoner till distriktens disposition. Vi tar 2,5 miljoner av dem och stoppar in i det här regionala utvecklingsprojektet som har nämnts. Och där är ju så att säga en del projekt redan igång. Och med detta så anser vi att motionen är besvarad. Slut. Då lämnar jag ordet fritt. Kan vi också besluta enligt med förbundsstyrelsens förslag? Svaret är ja. Då går vi till den tredje motionen som årsmötet ska behandla från Västerbotten som handlar om riktlinjer rörande mänskliga rättigheter. Jag lämnar ordet till Nina Lindström från förbundsstyrelsen. Tack för det. Yrkandet är att Svenska fotbollsförbundet bör ta fram tydliga riktlinjer för representation i länder som kränker mänskliga rättigheter samt att dessa tydligt ska kommuniceras ut i fotbollsrörelsen. Vi kan notera att Riksidrottsförbundet har sedan 2015 fastställt internationella riktlinjer för svensk idrott. De har även reviderats i oktober 2022. Och i de riktlinjerna så står det bland annat att svensk idrott ska fullfölja sina internationella åtaganden vad avser världsmästerskap, Europamästerskap och liknande tävlingar av internationell karaktär oavsett politiska system i värdlandet och oavsett om diplomatiska förbindelser med Sverige föreligger eller inte.
Så det finns alltså riktlinjer från Riksidrottsförbundet. Vi har ju även, precis som det har talats om här idag, på gång med en ny hållbarhetsstrategi inom svensk fotboll. Så mot bakgrund av det här så föreslår förbundsstyrelsen att motionen är besvarad. Då lämnar jag ordet fritt. Beslutar förbundsmötet enligt förbundsstyrelsens förslag? Svaret är ja. Då går vi till den fjärde motionen från Stockholms FF som berör frågan om det är årsmötet eller representantskapet som är det organ som beslutar om eventuellt införande av VAR i svensk fotboll. Jag lämnar ordet till förbundsstyrelsen Simon Åström. Tack för det. Ja, som ni hörde då, Stockholms fotbollförbund har då motionerat om vilket forum som ska vara beslutsfört i VAR-frågan och yrkar då på att det är årsmötet som ska hantera den frågan. I motionen lyfter man fram att frågan är av en sån art att årsmötet borde vara det lämpliga organet och också där att de verksamheter som främst berörs av ett eventuellt införande av VAR är våra elitklubbar och på årsmötet är samtliga elitklubbar närvarande med rösträtt. Om vi då tittar på förbundsstyrelsens förhållning till den här frågan då så kan man dels konstatera att nu i höstas här under det senaste representantskapet så flyttades frågan tillbaka till representantskapet efter att ha varit utlånad till förbundsstyrelsen som hade fått mandat att besluta i frågan. Man kan också konstatera att sen någonstans på 70-talet, i början av 70-talet, så har svensk fotbolls demokratiska beslutsstruktur varit utformad på ett sådant sätt att det är representantskapet som är det forum där frågor om bland annat utformning av tävlingsregler och andra tävlingsmässiga regulatoriska förutsättningar fastställs. Och frågan om VAR anser i alla fall förbundsstyrelsen är en fråga som väldigt tydligt bär den karaktären att representantskapet är det rätta forumet för frågan. Man kan också konstatera att när man tittar på ett införande av VAR så visar praxis att från beslut till det att införande kan ske så är tiden ungefär ett år. Och tittar man då på ett årsmöte som ju brukar ligga den här tiden på året och ligger väldigt nära i tid där våra elitligor har premiärer så kan man konstatera att om ett beslut om införande av VAR skulle fattas på årsmötet så är det tveksamt ifall man skulle hinna införa det redan nästkommande år. Men om däremot frågan skulle avgöras på ett representantskap som ligger under hösten så har man ett år plus ett antal månader på sig att få till en implementering. Och sen slutligen så delar ju förbundsstyrelsen naturligtvis då Stockholms åsikt där om att det framförallt är elitföreningarna som påverkas av ett införande av VAR. Och där kan också förbundsstyrelsen då konstatera att i röstfördelningen så är elitföreningarna tyngre representerade på ett representantskap än vad man är på ett årsmöte. Så med det, bakgrund av det som jag har föredragit nu så anser förbundsstyrelsen i enlighet med det beslutet som fattades av representantskapet nu i höstas att representantskapet fortsatt ska vara forumet där frågan om VAR avgörs. Jag lämnar ordet fritt. Ja. Stockholm. Tack Simon för det då. Ja, vi vidhåller ju att vi tycker att det här forumet, och det tycker jag att man visar inte minst idag, är ett lämpligt forum för en sån här stor fråga som berör hela fotbollsrörelsen. Det är många, inte bara som är engagerade i den här frågan och tycker mycket om den här frågan, så därför tycker vi att här skulle vara lämpligare. Sen beträffande tidsaspekten så är det skiljer ungefär knappt 4 månader mellan repskapet och svenska och det här årsmötet, och det tycker vi borde kunna hanteras. Så vi vill gärna pröva det här genom att då yrka bifall på motion. Tack. Ja, vill du tillägga till någonting? Nej. Då konstaterar jag att det finns 2 förslag och att de ska ställas mot varandra. Och det går vi tillbaka till våra paddor. Det finns då förbundsstyrelsens förslag som är att representantskapet ska besluta om det fortsättningsvis och Stockholm som vill att det ska fattas beslut på årsmötet. Jag förklarar röstningen för inledd. Nu är vi 3 kvar. Nu är det möjligt någon är ute och ja, där 2 hämtar kaffe eller något. Ja, jag förklarar röstningen för avslutad.
Och med 209 röster för förbundsstyrelsen och 42 röster för motionären så finner jag att förbundsmötet har beslutat enligt med förbundsstyrelsens förslag. Och då ska vi gå vidare till den femte och sista inkomna motionen från Göteborgs fotbollsförbund som berör frågan om hur kommersiella intäkter ska hanteras och behandlas i svensk fotboll. Jag lämnar ordet till Jörgen Eriksson som föredrar förbundsstyrelsens förslag och det arbete som bedrivs av förbundsstyrelsens utredda utredningsgrupp. Tackar. Jag vill börja med att konstatera att förbundsstyrelsen och utredningsgruppen delar motionärens bild. Svensk fotboll har en stor utmaning när föreningarna i de lägre förbundsserierna tvingas tacka nej till att delta på den sportsliga nivå man kvalificerat sig för. Och enligt föreningarna själva så beror det på för stora kostnader, i första hand resekostnader och domarkostnader, och för låga intäkter och för bristande kunskap när det gäller sponsorbitar och medierättigheter. Och det är på något sätt utgångspunkten för förbundsstyrelsens uppdrag då till utredningsgruppen. Och uppdraget har avgränsats till att i första hand gälla omfatta damer division 1, herrar division 1 och herrar division 2. Men att exempelvis division 3 herrar inte ingår beror på uppdragets försök till att hitta en ännu effektivare arbetstid och möjligheter. Men det är inte så att man undanhåller positiva resultatmöjligheter, förbättringsmöjligheter. Utan det visar också till exempel när det gäller resekostnader och när det gäller kommersiella intäkter. Där såklart exempelvis division 3 herrar absolut får ta del av det positiva resultatet. Som kommer från arbetet i utredningsgruppen på uppdrag av förbundsstyrelsen. När det gäller damer division 2 så klassas ju de som regional serienivå då. Så signalen från förbundsstyrelsen har varit tydlig. Vi tar behovet från hos de här föreningarna på absolut största allvar. Så därför vill ju förbundsstyrelsen ge utredningsgruppen tid för att jobba både kortsiktigt och långsiktigt. Det vill säga att redovisa positiva lösningar för föreningarna och låta frågorna manglas även på ordförandekonferensen. För att sedan återkomma till förbundsmötet nästa år, det vill säga 2024 då. Med ytterligare beslut om förbättringar och förbättringsområden. Och så här är ju arbetsgången då för vid tunga, viktiga frågor inom svensk fotboll. Och det handlar ju om transparens, demokrati och få välgrundade beslut också. Kan jag ta nästa bild då? Ja, vi kan backa tillbaka till den, precis. Förbundsstyrelsen och gruppen har då identifierat arbetsområden. Och det första är då ekonomisk och organisatorisk analys hos de här föreningarna. Och det har vi gjort via enkäter, ska fortsätta med djupintervjuer och workshops. Ett annat område är domarkostnaderna och där har förbundsstyrelsen då tagit ett beslut som gäller 2023 om tydligare geografisk tillsättning av domarna och också en tydligare resepolicy för att nedbringa kostnader. Ett annat område är ju resekostnadsbiten då och där har ju förbundsstyrelsen och SEF och EFD bidragit till en ökning med nästan 5 miljoner för resekostnadsersättningar 2023 i jämförelse med 2022. Och det gynnar inte bara de föreningar som reser längst utan även ytterligare föreningar får ta del av den här resekostnadsersättningen. Ett annat område är föreningsutveckling och det är ju både på, det är framförallt kanske på lång sikt också att vi jobbar med föreningsutvecklingen. Men att försöka få den föreningsutvecklingen så att det känns verkstad hos föreningarna. Ett annat område är utbildningsersättningen och där har inte diskussionerna från föreningen varit att ersättningsnivåerna inte är nog höga utan snarare att man inte får betalt trots beslut. Och där föreslår vi då att det ska bli tvingande att man betalar de sakerna.
Och när det gäller då kommersiella intäkter så har ju Svenska fotbollsförbundet tecknat ett fyraårsavtal som inkluderar herrar division 3 samt futsalmatcher. Co-exklusivt med Min Fotboll för att kunna nyttja den till ytterligare kommersiella intäkter då. Och när det gäller då sponsorsamarbetet så har vi beslutat om en utredningsfas då. Göra hemläxan, alltså omvärldsanalys och marknadsundersökning för de här föreningarna. Och tillsätta extern kompetens via personalbitar också. Och vi börjar på lagnivå och där har förbundsstyrelsen tillsammans med Ettan Fotboll beslutat om att tillskjuta de medel som behövs. Kan vi ta nästa bild? Så att det här får anses då vara arbetsgruppen eller utredningsgruppens delrapport. Och målet är ju att lämna en slutrapport i maj till förbundsstyrelsen då för att kunna diskuteras och manglas vid kommande ordförandekonferens. Och som sagt var, redan inför 2023 har då lågt hängande frukter adresserats. Ökade resebidrag med plus 5 miljoner kronor redan 2023. Minskade domarkostnader och resurser för att köpa in extern kompetens för att hjälpa föreningarna att bli bättre i sina kommersiella utvecklingar. Och därav fyraåriga medierättighetsavtalet. Kan vi ta nästa bild? Men vi vill återigen peka då på vikten och respekten för de här föreningarnas situation och också ha med sig att svensk fotbolls lyckosamma och positiva intäktsresa under de senaste åren då tre parter, Svenska fotbollsförbundet, SEF, EFD, har var för sig drivit sin marknadsutveckling på ett positivt sätt och med tesen att vi vill varandras framgång. Utredningsgruppen blundar heller inte för den oro för negativa konsekvenser om motionen från Göteborg vinner bifall. Och största oron är ju att skada ett grundfundament och en framgångsfaktor för svenska fotbollsframgångar, nämligen att elit ställs mot bredd. Det skadar helheten och det skadar också förutsättningen för att vilja varandras framgång. Och så sista bilden. En till. Den. Så mot bakgrund av det som presenteras här och nu så föreslår därför förbundsstyrelsen då att förbundsmötet beslutar att notera den inkomna motionen samt att uppdra till förbundsstyrelsen att återkomma till förbundsmötet 2024 med förslag på hantering av motionen efter att frågan diskuteras vid kommande ordförandekonferens 2023. Slut. Tack för det. Jag lämnar ordet fritt med en förbundsförslag. Ja, mikrofon på väg. Nu hörs jag. Efter att missuppfattar jag, eller också så vill jag ha klart av vilken anledning ställer man en grupp åt sidan av alla förbundsserier vi har. Division 3 herrar. Varför kan inte de vara med i det här för? Kan vi få en förklaring till det? Som jag försökte säga så var det mera bara utifrån arbetseffektiva möjligheter. Men inte att de står utanför när det gäller positiva resultat av utredningens arbete. Vilket också har visat sig i resekostnadsfördelningen. Vilket också har visat sig i de kommersiella bitarna i form av till exempel medierättigheter. Tack. Då har vi nästa talare. Ja, du är välkommen. Tack, herr ordförande. Jag ska börja med att gratulera till utnämningen. Det är en grannlaga uppgift. Jag heter Ulf Karlsson. Har varit kanslichef på Göteborgs fotbollförbund de sista 15 åren. Dessförinnan i 20 år har jag jobbat med tränare och ledarutbildning. Och spelat och tränat varit tränare på nivåerna i eliten och strax under. Pensionerad nu och fick
har egentligen två uppgifter kvar. En uppgift handlar om något som vi kallar för Göteborgsfotbollens Hall of Fame, att försöka uppmärksamma våra eldsjälar innan de är borta. Och den andra uppgiften då, det är att hjälpa våra föreningar, våra 18 föreningar i de lägre nationella serierna med den här motionen. Och då har vi gjort en uppdelning där de 18 föreningarna har tillsatt en arbetsgrupp med Thomas Gustafsson från Lärje, Gunnilse här och undertecknar då. Så att det är en uppgift jag har kvar att hjälpa till. Och då gjorde vi också en uppgörelse med Göteborgs fotbollsförbund där Bert och styrelsen tar ansvar för att informera på distriktsnivå och på svenska nivå, så ska vi informera på föreningsnivå. Så det är ett arbete som har pågått. Jag har också läst lite grann kring storlek och hur det ser ut. Och i något sammanhang så pratar vi om att det är 10% av våra föreningar som håller till i den lägre nationella serien. Det vill säga de i division 2-1, herrar division 1, 2 och 3. Men det är inte riktigt korrekt. Utan när man tittar på det, jag har ägnat rätt mycket tid att se hur det står till med svensk fotboll på numerären. Och om man tittar på seniorlag i våra representationsserier så är det ungefär idag 2400 föreningar. Varav 700 damer och 1700 herrar. Gör man uppdelningen på elit, lägre nationella serier och distrikt så är det ungefär 80% av föreningar, cirka 700, som spelar på distriktsnivå. 410 föreningar spelar i de lägre nationella serierna. Cirka 17%, 2,5% spelar i våra elitserier, det vill säga elitettan och damallsvenskan, superettan och herrallsvenskan. Vi pratar också lite kring demokrati och jag noterar bara utifrån att det givetvis är lite kontroversiellt med vår motion att elitfotbollen har 2,5% av våra föreningar. De har en tredjedel av rösterna här. 50% av styrelseledamöterna i Svenska fotbollförbundets styrelse representerar de föreningarna. I utredningen är det drygt en tredjedel som är med. Och när det gäller rättighetsintäkterna så går ungefär 99% av rättighetsintäkterna till föreningarna på högsta nivån. 1% strilar ner till herradivision 1. Med det sagt då så tänkte jag ta, jag ska inte vara långrandig, det är snart 3 timmar så att vi behöver bli färdiga här, men jag ska lyfta några saker. Motionen har två fundament. Det ena är att fastslå att intäktsrättigheterna tillhör svensk fotboll. Att, annars hade jag stått här, då hade jag inte kunnat lämna in en motion kring det. Och motionen säger att vi ska försöka skapa en så stor kaka som möjligt. Men sen ska vi dela upp den så att det även tillfaller så här medel ner i våra lägre nationella serier. I vårt förslag så är 25% av rättighetsintäkterna ska transporteras ner i systemet. Det är det ena fundamentet. Det andra fundamentet som snuddar lite av någon som reste sig upp här, det är också att fastställa att de lägre nationella serierna består av damer division 1 och 2, herrar division 1, 2 och 3. Och att man nu försöker regionalisera damer division 2, det kan inte vi som står bakom motionen tycka är korrekt. Utan vi vill att man fastställer det. Och att man jobbar med dem, både med damer och herrar 1 och 2, damer, herrar division 1, 2 och 3. Så de två så här, fundamenten ligger bakom motionen som då inlämnade av alla våra föreningar på de här nivåerna. Totalt 18 stycken som spelade 2021. Motionen lämnades in till årsmötet inför 2022 och gick igenom och det är därför jag står här. Jag kan också säga som kanslichef så har jag vid ett antal tillfällen fått frågan till att svara på två enkäter om att man vill flytta ner herra division 3 och göra den till en distriktsserie, vilket vi givetvis har sagt nej till, för att våra föreningar, och det tror jag kan säga, jag tror jag har haft ett 60-tal föreningar som har kontaktat oss. Man vill spela i nationellt,
Man vill att det, för det uppfattas som status att vara med. Men man vill också bli omhändertagen på ett annat sätt än vad man blir idag. Jag har fått, jag sa, runt 60 föreningar hört av sig. En förening har varit positiv. Övriga har sagt, ja, vi känner oss, vi känner att vi inte får den hjälpen och det stödet vi behöver. Utan, och det gäller egentligen både på förbundsnivå, förbundsstyrelsenivå och också i kanslifunktionen där man känner att man inte blir omhändertagen på ett bra sätt. Slutligen, för jag ska hålla mig kort. Motionen sägs splittra bredd och elit. Men det är ju precis tvärtom. Vi säger att vi inte ska, att vi ska hålla upp bredd och elit, men eliten ska ha alla pengarna. Det är ju inte ett sätt att vara konstruktiv. Det är klart att vi måste hitta ett sätt där både bredd och elit får ta del av våra intäkter. Så också här att det, om man säger att ja, det, ja, den sägs också dela elit från elit. Och då antar jag att man, det faktum att herreliten när det gäller rättighetspengar får 550 miljoner och dameliten får 30. Och det är klart att så kan vi inte ha det. Vi måste se till att vi jämnar ut det. Så att motionen är ju både horisontell, det vill säga den tittar på herr och dam. Och så är den vertikal, den tittar på bredd och elit. Vi pratar om ett, det här är ett rop på hjälp. Och sen, nej, det är inte ett rop på hjälp, för det här är något som har pågått väldigt länge. Och för mig när man ropar på hjälp, det är något akut. Det här på, jag skulle snarare säga att brist på att lyssna, viss tondövhet som har gjort att vi har hamnat här. Och det är ni här som bestämmer hur det ska se ut framöver. Vi hoppas givetvis i Göteborg fotbollförbund att motionen vinner gehör här och att vi inte skjuter fram det här beslutet något år. Väl medvetna om att det görs ett stort och bra arbete. Så från Göteborg fotbollförbund och motionärerna säger vi vill att vi här och nu fattar beslut om att ändra det monetära systemet i svensk fotboll. Tack för ordet. Tack så mycket. Vill förbundsstyrelsen lägga till någonting? Nej, inga ytterligare tal. Där har vi en ytterligare talare. Mikrofonen är på väg. Så, vad bra. Hej, Niklas Karlmén, VD i Malmö FF. Jag har ju läst den och jag hörde vad ni sa här. Och jag kan väl tycka att utifrån var vi befinner oss, och om vi bara tittar på de två första högsta serierna på här sidan, så har vi i dem en fördelning idag som är en av de mest solidariska i Europa. Det är få andra nationer som faktiskt slår det. Vi tycker att allas framgång är viktig. Och jag tror att många av elitföreningarna delar det. Därför att vi vet att bredden ger spetsen. Att ta ett beslut utan att utreda det tycker jag är väldigt, väldigt konstigt. Vi är beredda att ställa upp på många långa diskussioner för att hitta någonting som fungerar för alla. Så jag måste verkligen understryka att jag stöttar förbundsstyrelsens förslag. Därför att vi ställer upp på diskussionen med er innan vi tar beslut. Och jag hoppas att ni gör detsamma som är motionärer. Tack. Är debatten med det avslutad? Svaret är ja. Och då uppfattar jag att det finns två förslag. Det ena är förbundsstyrelsens förslag och det andra är Göteborgs förslag. Och vi ska ställa dem mot varandra. Och vi gör som ni nu börjar bli vana vid. Vi tar fram våra paddor och jag förklarar röstningen för öppnad. Vi har två som har möjlighet att rösta till. Här har vi en. Har vi en sista också? Kommer inte vara helt avgörande, kan jag avslöja.
Ja, jag förklarar röstningen för avslutad. Med 238 röster mot 15 har förbundsmötet bifallit förbundsstyrelsens förslag. Och då ska vi gå vidare till punkten 26. Fastställande av föreningens årsavgift till förbundet och förbundsstyrelsen föreslår att avgiften ska vara 500 kronor per förening. Jag lämnar ordet fritt med anledning av det förslaget. Kan det också bli förbundsmötets beslut? Då ska vi också gå till punkten 27, antagande av officiellt kungörelseorgan. Här föreslår förbundsstyrelsen att förbundets hemsida svenskfotboll.se under nästa år ska vara officiellt kungörelseorgan. Är det ord fritt med anledning av det förslaget? Kan det också bli förbundsmötets beslut? Svaret är ja. Punkten 28, meddelanden. Här finns inga meddelanden. Ett enkelt klubbslag. Och då ska vi gå vidare till punkten 29, avslutning. Och jag lämnar över ordet till viceordförande Svenska fotbollsförbundet Bert Andersson. Varsågod. Tack för ordet, tack för möjligheten. Ja, någon sa Mossens bollklubb, så är det. Jag kommer inte att förneka det. Hörde ni, det är dags att tacka några individer som har av olika skäl valt att lämna oss. Och jag säger det så vi inte glömmer av det. Jag har tre punkter att tala som det skulle kunna vara så att den tredje blir lite grumlig. Men hjälp mig att komma ihåg att det är tre saker vi ska tala om innan vi skiljs åt här. Jag har också bett nya förbundsordförande att hjälpa till med blomsteröverräkningen i den här frågan. Så det kommer bli så här enkelt att jag läser några namn och så sköter Fredrik resten. Då är det så här att Svenska fotbollsförbundet vill tacka av avgående ledamöterna i överklagandenämnden Åsa Lundqvist och Johan Fröjelin. Jag är osäker på om någon av dem är här. Det verkar inte som jag behöver vara osäker längre utan jag hade kollat rätt. Då konstaterar vi det och så går vi vidare. Vi vill också tacka av Tommy Andersson som varit ordförande i futsal- och beachhockeykommittén. Han är bevisligen här. Vi har också kommittéordförande för domarkommittén Ingrid Jonsson som inte är här. Hon har varit ordförande i DK. Vi har Ingmar Alm som varit ordförande i valberedningen. Och ni som finns här är välkomna fram och hämta en liten blombukett. Så, då går vi raskt vidare. Svenska fotbollsförbundet vill också framföra ett tack till de avgående styrelseledamöterna. Och det handlar då om Susanne Hellström och Karl-Erik Nilsson. Och jag kanske ska lämna den praktiska informationen att vi har en liten specialuppvaktning för Karl-Erik som är klockan. Det är nu du ska hjälpa mig. 16.30 utanför här. Men naturligtvis inför allihop. Susanne och Karl-Erik, välkomna upp. Och stort tack. Nu är jag rätt nöjd för jag kommer ihåg den tredje punkten utan att bli påmind. Förbundsstyrelsen föreslår förbundsmötet att utse Karl-Erik Nilsson till hedersordförande. Jag tror vi behöver en litet avdömande där. Ni har hört förbundsstyrelsens förslag. Kan det också bli förbundsmötets beslut? Ja! Tackar vi Bert och så ger jag ordet till Fredrik Reinfeldt, nyvald ordförande i Sveriges fotbollsförbund.
Svenska fotbollsförbundet. Jag ska dels gratulera Karl-Erik till denna upphöjelse och det blir mer och andra och bredare vänligare ord alldeles strax. Jag vill tacka Anders Ygeman. Jag trodde aldrig jag skulle få göra det i mitt liv, men jag vill... Ni har ju noterat med vilken professionalitet han har genomfört detta och det vill jag särskilt tacka dig för. Jag vill också tacka till alla som jag tycker har bidragit till ett konstruktivt, bra förbundsmöte med en varm känsla här i salen. Det är i alla fall det jag tar med mig. Så åter till Anders. Tackar för de fina orden och får väl då återgälla dem och gratulera Fredrik. Kanske inte heller något jag hade förväntat mig att få göra. Och med de orden så förklarar jag Svenska fotbollsförbundets 119:e förbundsmöte för avslutat. Absolut, absolut. Ja. Bra.